Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon på er, varmt välkomna ska ni vara till fotbollsmorgon, ny vecka tillsammans med oss. Litet uppehåll igår söndag, annars kör ju vi måndag till lördag och tar ner det senaste från fotbollsvärlden. Djuper ner i... Djuper? Kör på. Dyker ner i djupa fotbollsämnen skulle jag säga. Jag heter Jesper Hoffman, jag slarvar med orden. Med mig har jag... En annan som slarvar med orden. Ja, inte bara det va. Slarvar med det mesta just nu. Det är kämpigt för att jag kan väl kalla dig för Stocksunds IFs chefstränare någon vecka till i alla fall va. Fabian Ahlstrand. Ja. Ja. Vi ska ta det alldeles strax. Jag vill också bara hälsa min kära vän Robin Berglund varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Tack snälla. Och du är numera ett år äldre än när vi såg senast. Ja, vad fort det går. Ja, det går otroligt fort. Igår fyller du år. Igår fyller du år, ja, precis. Gratulerar. Stort, stort tack. Och du har haft en alldeles fantastisk helg, har jag förstått så. Ja, men svindlande. Ja. Alltså, årets present var jag att ta bort gipset, bara en sån sak. Solen kikar fram. Gipslös. Ja, var på fotboll igår. Ja, men jag kan omöjligt... önska en bättre för att jag haft jättebra, tack. Ja, vad härligt. Berätta, hur var det att ta bort tipset? Vi börjar där. Jätteskönt. Mm. Men också, det saknade den här binära känslan. För nu har jag ju en krycka och har lite ondare. Mm. Man trodde att det skulle vara så här. Nu börjar livet. Ja. Nu börjar ju en annan fas av den här skiten. Ja, jag förstår. Men fortfarande, det luktade ju fruktansvärt. Alltså, det var verkligen ost och Leif André när man tar bort det där. Det var ju helt hemskt. Men 1000% jätteskönt, såklart. Högersko, vilken grej. Ja, länge sedan. Det var i mars. Du har ju aldrig gnällt och du har ju studsat runt på ett alldeles fantastiskt bra sätt. Så vi har knappt märkt att du har haft den där pjäxan. Men det måste vara skönt för dig att den är skönt. Borta. Jag tycker jag gjorde en jättescen av det. Jag har tagit plats och krångla och ramla och snubbla runt. Men om du säger det... Nej, det har du verkligen inte. Det är vi som har velat måla upp det och göra en grej. Det. Ja. Det var inte bara du som fyllde år igår. Nej. Men jag vill bara avbryta. Firandet slutar inte här. Jag har med mig en liten gåva. Oj. Ja. Va? Det händer grejer. En liten gottenpåse. Åh, nej men oj, roligt. Vad fint, Fabbe. Tack. Ja, exakt min godismak. Ja, jag skulle också säga det. Jag fick stora ögon här för den där ser gott ut. Nej, det gäller vi på. För fan. Nej, nej, den är din. Jo, men man kan få smaka. Ja, jo, du det kan du få göra, göra, men jag vill ha. Ja. Du ska trycka ner den där. Nu. Ja, verkligen. Tack, coola du är. Ja, tack snälla. Fan, vad glad jag blir. En riktig gottepåse då. Ja. För gottepåsens mästare Robin Berglund. Men det var, vad fint av dig Fabbe, du är ju en väldigt fin man. Mm. Och kanske lite extra ödmjuk efter en helg som passerat. Mm. Efter helgen som passerat. Vi har ju ett annat födelsedagsbarn. Mm. Visste du att du delade födelsedag med Fredrik Ljungberg? Fredrik Ljungberg, Martin Dahlin, Hanna Glas. Oj, stark fotbollsdag. Mm. Verkligen. Ja, och så division 7. Nej, korpmålvakten Robin Berglund. Exakt. Vilken kvartett. Ja, det är verkligen det. Och det här ser ju trevligt ut. Fredrik, ja. Eller Freddy. Han firar ju med att grilla. Det ser väldigt gott ut, det som ligger på grillen där. Och jag vet inte var han befinner sig, men det är när han utgår väl från London. Och så flyger han in här till Stockholm på helgerna, va? Ja, jag tror det. Vara expert. Vem delar du födelsedag med? Vet du någon sån här fotbollsspelare? Nej, jag vet faktiskt inte. Kan vi inte kolla upp det? Fabian Ahlstrand, du är född den... 15 mars. 15 mars är det. Ja, jag delar ju med Gary Sundgren, va? Just det. Ja. Det är inte dumt. Det är stort. Och så var en Rooney dagen innan. Så dagen innan. Ja, dagen innan. Så är det. Men det, det är ju lite speciellt för det är samma år. Just. Han är en dag äldre än mig då. Mr. Wayne. Det har de flesta koll på nu. Men ja, Fredrik Ljungberg, 46 år blev han igår. Jocke Björklund. Jocke Björklund, ja. Samma träben. Som kämpar med sin fotbollstränarkarriär. Jag skulle säga att de var snabba och så var du ännu snabbare. Ja. Men Fabbe, du är på hugget då? Ja, men det måste man väl få vara. Skadeglad? Nej då, det är jag inte. Men
Ja, kanske då, för Stocksunda. Men Sverige måste väl vara en av Sveriges största enigman, Fredrik Ljungberg. Alltså, sett till hur känd och bra han var, vet jag. Jag vet att han fyller år då. Jag kan inte skita om hans liv, om vilken typ av person han är. Han är väldigt... Ingenting. Nej, han är en doldis, verkligen. Och han bor, vad jag tror då, i London. Jag tror han har fru och två barn. Ja, jag vet inte om de är gifta, men jag tror att han har... barn har han, vet jag. Så jag vet inte hur många det är, men han... vilket man gillar ju. Ja, han ligger lågt, och den respektive ligger också lågt. Ja. Det finns ju ingen som tar plats där. Ja, men det gör ju att man blir mer nyfiken, vilket gör att en sån artikel hade jag ju klickat på. Mm. Men ändå visste jag inte om det. Nej, men han är ju också sparsam med att ställa upp på intervjuer. Mm. Så det hade varit... honom hade man verkligen velat lyssna till. Mm. Och ställer upp en stor där, Fredrik. Ja, han är så välkommen, Fredrik Ljungberg. Vore kul att få höra mer. Och han... gör det bra, tycker jag, nu är i Viaplay. Mm. Och han har ju en fantastisk karriär. Jag fick faktiskt upp det. Ja, men det var ju därför jag fick upp det, såklart. För att han fyllde år så var det ju hans, några utvalda mål då från Arsenal-karriären. Helt otroligt på att tajma djupledslöpningarna. Makalös. Kunde inte skjuta, men var ju en bra avslutare, var ju. Men hade inget liksom dunderskott. Det var inte många mål utanför boxen. Nej. Förutom det här målet i FA Cup-finalen. Ja, det är så snyggt. Ja, det är man sliter loss från Terry, va? Det. Men det var ju lite liknande mål igår, fast ännu snyggare. Såg ni det? Han i Bode Glimt. Nej, okej. Vet inte om vi får nog inte visa det, men... Men du menar det när han curlar in? Ja, han curlar in det. Jag ska visa det för er. Det blev viralt igår. De skickade ut det på stora konton, för det var ett så pass stort drömmål. Jag vet inte ens vad han hette. Mm. Men oerhört snyggt mål från Bode Glimt-anfallaren. Yes. Vi tar väl oss då till Stocksunds IF. Och om Robin har haft en... Får vi visa det? Ja. Just det. Syntolka. Vi syntolkar, den är inte med här ännu. Men vi ska se, där ser du det. Såg du nedtagningen där? Ja, det är så snyggt. Ja, det där gillar du, va? Ja, det... Ta om det. Kolla passningen också. Jag tycker man glömmer bort nedtagningen. Vi kanske kan retweeta den här från vårt fotbollsmorgonkonto då på Twitter. Så får folk ta del av det. Men... får jag säga vad jag får för... Nu kommer det igen här. Kolla bollen där. Han skarvar den. Ja, lekfullt. Men här är det som finess, alltså. Men vet du vad jag får för känslor här? Fuck. Vem är det som gör i VM som gör ett mål där han tror han är offside? I gruppspelet? Ja, det är ju Aboubakar, va? Ja, exakt. Ja. Jag får lite känslor att han tror att det är avblåst. Ja, men nästan. Ignorant är avslutet. Ja. Känns inte det, han är så avig. Vissa spelare har ju bara den där avslappnade stilen. Och ja, det går ju att kolla på det hur många gånger som helst. Lite småtafflig pass, skarven, mottagningen, studsen. Och så vinklar han in den i bort. Lite Berbatov. Ja. Verkligen så. Ett gult lag var det där. Och från ett gult till ett annat då. Fabbe, Robin har haft en dunderhelg. Det har inte du. Dels då. Ja, den har faktiskt varit. Förlorade ditt kära Djurgården i Halmstad. Även om du... förutspådde det, så trodde du inte på en förlust i tränardebuten. Mm. Och det kommer ju, när du står där, kanske som svensk mästare eller ännu större titlar ute i Europa, så kommer du ju ofta få frågan om du minns din första premiärmatch. Och det var ju då alltså i lördags när ni mötte Stockholm. Cranes. Jag har inte jättebra koll på den klubben och dess historia. Men det vi nu vet, det är att det blev tennissiffror. Mm. 3-6. Vi kan väl börja med inramningen. Den var ju helt fantastisk. Ja, det var faktiskt magiskt. Ja, för er som kollar på oss då, så kan vi ta del av en otrolig bild. När Stocksunds IF klev ut då. Mm. På Stocksunds IP, är det så? Stockhagen IP. Då är det ju, vilken uppslutning. Och det är bengaler och det är rök och det är fantastisk stämning. Det är flaggor och det är ramsor, antar jag också. Ja. Ja. Och så går ni ut och skiter ner fullständigt. I Göteborg, vi bara. Ja, lite så. Nej, men det där var ju jättekul att det var så många som kom. Mm. Det får man se om några kommer tillbaka till den här insatsen. Men... vi inte... 1-1 fick stod det, eller hur? Så 2-2, vi kvitterade i andra halvlek. Ja. De gör mål precis sina pass. Vi fick jobba uppförsbacke genom hela matchen. Mm. Vi släppte in ett så otroligt billigt mål i början. Mm. Målvaktstavla? Nej, vi är så långa i lagdelarna. Ah, okay. Vi pratade om innan, bara håll det kompakt. Det är det vi pratat om. Ja.
Och så är det en jävla ocean i mitten. Mm. Vad blev det för uppställning nu då? 4-2-3-1. Men sen så... Och i anfall. Skruvar väl lite. Ja. Men sen så gör vi 1-1, säger de 2-1 precis innan pausen. I andra så gör vi... Vad säger ni i paus då? Ja, men det var lite små korrigeringar. Ja. De var bra. De var starka och snabba. Vi fick inte mycket tid, men vi var lite osmarta. Vi spelade in i deras... Alltså, vi föll in i deras spel för mycket. För de var väldigt bra. De var snabba, starka, men de var ganska oorganiserade. Men vi spelade mycket på nästa gubbe, eller så slog vi bara en längre boll. Men det fanns jättemycket yta att spela emellan dem. Så då gjorde vi lite ändringar i paus. Fick full effekt i början av andra. Så gör vi 2-2. Och där trycker vi på trean. Har ett bra läge för 3-2. Och så gör vi ett ganska... Men misstag i eget straffområde. Där vi tappar in 3-2. Sen rinner det väl iväg lite. Tyvärr. De gör 4-2. 5-2. Så är vi 5-3 och har... ut på 5-4 och så går vi ju framåt vid de sexan. Men ja. De var bra, det var absolut bra. Jag tycker ändå vi gör en ganska okej match. En bra arbetsinsats. Ja. Att vi släpper in 6 mål tycker jag är... oacceptabelt. Ja, men det är inte en rättvis bild av matchen, men så är ju fotbollen. Ja. Det är ju, ibland så släpper man in mål, ibland... Gör man det inte. Nej, ibland gör man det inte. Men det är klart det är tungt. Det är jävligt kul att få. Men samtidigt är det rätt skönt också. Att känna att man är igång igen och får tävla lite. Jag har saknat det otroligt mycket. Jag har inte gjort det sedan augusti typ. Mm. När du spelade min sista match i Australien. Just. Så det har saknats någonting. Nerven. Ja, exakt. Och få lite känslor. Men ska du inte bara kliva in då? Va? Det är det alla väntar på. Ja, verkligen. Ut där. Man står ju det. Man är ju bäst. Ja, kom igen. Och kanske att smyga in Axel Björnström också då. Han fick ju spela under söndagen sen då. Gjorde ett bra inhopp i derbyt. Och full av energi. Smyga in honom också. Så ni tar en 3 här nu. Vilka möten är härnäst? Jag vet inte. Vi har spelledigt nästa helg. Ja. För att ditt lag, Lidingö, drog sig ur. Så vi skulle möta de andra svagt. Så jag har inte kommit. Ringa mig så kunde jag. Vore kul att få sänka det. Vi kvar i ligan. Hyscha. Spelar bara med hyscha Fabbe. Här kan jag leva på länge alltså. Bara framför bänken bara. Stå i 20 sekunder. Jag skulle kunna träna för en sån comeback. Är det något lag i Fabbes serie som är villiga att kalla in mig, så är det en tidigare löpstark anfallare som hade lite problem att få ordning på fötterna i avslutslägena, men visst blev det ett par kassar i femman. Jag vet faktiskt inte vad i livet som skulle kunna vara värre. Mer förnedrande. Men det är ju alltid inte bara skit i Stocksund. Ni har ju faktiskt en ny inmarschlåt. Ja, som är, tycker jag, kanske... bland det bästa jag har hört. Oj, i hymnväg. Mm. Måste jag faktiskt säga. Vi ska väl göra som så att vi ska spela upp den här va? Lite kort, inte hela va? Men vi kan väl ta... Det var absolut några sekunder av det. Ja. Fick ni kliva in till den? Var det bra volym också? Ja, det var häftigt. Men då kan vi väl sprida den här fina inmarschlåten som har skrivits av... Mats Sandahl, ja. Daniel Sävström. Mm. Mats Sandahl som spelar i laget. En jättestor, jätteduktig musiker. Mm. Och så är det Miriam Bryant som körar i slutet. Oj, oj, oj. Helt otroligt. Ja. Men det kanske vi inte får lyssna på här. Men all eloge till dem som är jättebra. Vi ser vad vi får höra på här då. Under seriegrenska tornet växte drömmen som barn. Gula tröjor, svarta brallor. Ska det vara så ska det vara. Andra snackade om DSK, massa andra lag, aldrig jag. Vi är broarna och ängarna. Vi är Roslagsbarnen, barn som kommit hem. Hem till Stockholm. Ja, men det är ju fantastiskt vackert. Va? Ja, det är helt otroligt. Ja. Jag har nog lyssnat på den 50 gånger.
Minst. Så jag fokuserar på match, matchplan istället. Jo, pyroteknik, inmarschlåt och så kliver ni ut och torskar 3-6. Hur ska vi spela? Ja, verkligen. Ja, lite smådeppigt, men fantastisk. Ja, och vi har väl välkomnat dem hit också att få spela upp den live i studion också. Det vore kul. Mm. Det vore väldigt kul. Vi tar det efter första vinsten här någon gång i höst. Ja. Upp på tornet, Stedegg. Cirkelstornet. Är det där uppe vi kör första livepodden kanske? Ja, det skulle kunna vara så. Det vore ju någonting. Ja. Platå där. Ja. Utsikt från min balkong på Cirkelstornet. Åh, är det så också? Ja, nej, det kan, går att göra bra grejer över där. Ja, jättefint. Men vi hoppas såklart att det vänder. Vi får ju prata lite mer Stocksund med Alexander Axén också. Som gästar oss 7:45 för lite vad han tänker och tycker kring Stocksund. Och vad de bör göra i denna minikris. Vi kommer även att ringa upp Andreas Benström. Mm. Som nog vaknar upp lite mer välmående denna måndag. Mm. Och om vi jämför med, ja, det var inte måndags, men tisdags, när efter att förlorat mot Norrköping. AIK var nu Stockholms derby igår mot Hammarby. Ska prata med honom. Sen ska vi även ringa Sixten Jansson. Ja. Mer om det senare helt enkelt. Men innan vi tar i hand våra gäster och fotbollen där ute, så ska vi ju såklart prata tävlingen med gällande Samsung. Den rullar vidare hela vägen till den 24 april. Så vi närmar oss målet. Bara lite drygt en vecka kvar. Och det bara rasslar in fina bidrag från ja, alla våra lyssnare och tittare ute i detta avlånga land. Det är ju som så att man kan vinna en Samsung Galaxy S23 Ultra. Som jag har alltså en kamera som har hur många megapixel? 200. Ja, det är sanslös nivå på den. Och varje dag så lottar vi även ut ett årskort, eller lottar ut, det gör vi inte, utan vi utser en vinnare varje dag hemma hos Dobb. Mm. Väldigt trevligt. Mm. Alltså, jag har ju nämnt tidigare, men nivån har ju verkligen stuckit iväg. Ja. Det känns som att en riktig fototävling. Nej, alltså, kämpa de som vann första dagen. Ja. När vi ska summera det här, det kommer bli kämpigt. Och jag väntar ju fortfarande på det första liksom. Alltså snart kommer någon bara kliva ut med en Samsung S23 Galaxy Ultra och bara tysta allt och alla. Mm. För då kan det bli makalösa bilder. Men skicka in ett bidrag då till fotbollsmorgon@dobb.se. Namn, nummer behöver det inte vara, men ort. Så vi kan, och gärna motivering som vi kan läsa upp. För det ska vi göra här nu alldeles strax. Så tar vi ut 3 stycken bidrag varje dag. En går vidare till slutfinalen. Mm. Åldersgräns 18 år, man måste bo i Sverige såklart. Ska vi titta då på vad som har kommit in här till denna måndag? Vi börjar väl då med bidrag nummer 1. Emil Kleve. Oj, det här är läckert. Är det seriemenska? Fota från. Ja, kanske är det. Jag vet inte, vi ska höra här. Platsen där min farfar köpte sin första 1-öreskola. Platsen där min far trimmade sin första moppe. Platsen där jag smakade min allra första snus. Generationer senare går vi ner från Z-parken i Motala och tar ett dopp i Vättern efter vinst som förlust. Laget som spelar här heter BK Seros. Ja. Har vi koll på dem? Nej, faktiskt inte. Nej. Fantastisk bild. Ja, det är det. Är det en gammal plan som har liksom... Ja, du ser ju, det är mål där. Ja, visst är det det? Ja. Som de bara har glömt bort. Och så är det väl kansliet där i högra hörnet kanske. Men var det det? Möjligt. Så vattnet så nära. Jag kan tänka mig att man har ett sent kvällspass en sommarkväll i juni. Mm. Och så kliver man ner och badar efter dagens pass. Ja, oerhört fint. Ja, oerhört vackert. Men, och gräs såklart. Ska vara, då tar jag jävelens advokatrollen då. Det är ju för, det är för dålig upplösning. Det är för dålig kvalitet. Ja, det är ingen Samsung S23 Galaxy Ultra här. Det är... Ja. Det är ju det, det är lite den, de kraven vi har nu. Och jag menar, Emil, ska du vara med och slåss bland de stora bilderna när vi utser vår mästare, så kanske inte det här räcker till. Nej. Men allting annat, omgivningen och historien och allt där, allt runt omkring finns det där. Det är ju intressant det där när man ska rösta på bilden. Ja. Vad man liksom, vad man tar hänsyn till och vad som blir... Men berätta lite hur du tänker då. Nej, men är det bilden, är det motiveringen, eller är alltså... Bildens kvalitet eller själva bilden. Mm. Alltså det är ju 2 olika saker. Mm. Eller motiveringen. Det är ju 3 stycken parametrar här. Ja, det är ju det. Och där tycker Robin har en väldigt bra poäng. Mm. Så tycker jag, nu med fast i hand, gör vi om det nästa år. Då tycker jag nästan vi ska max 16 ord eller något. Ja. För man blir ju direkt, man blir tårögd av historien. Ja, men verkligen. Den här historien från Emil är ju makalös. Ja, bra Emil. Ja, jättefin bild måste sägas. Här då, kommer nästa. Mm. Madeleine Pettersson. Ingen motivering för Madeleine.
Utan det är bara ett kaostifo. Mm. Och det var väl från igår, va? Det ser man ju på precis figurerna där bakom. Från... En bild som säger mer än 16 ord. Ja, precis. Ja. Här är det kaos. Ja. Och det... Jag försöker hitta någon härlig detalj, men jag hittar den inte. Det var ju otroligt tyft. Ja, helt sjukt. Ja. Det var ju ruskigt mäktigt, ja, måste man säga. Det är lite nostalgiskt med de där flaggorna. För jag tänker lite på så här, de gamla Råsunda derbyna. Ja. Typ, de jag tycker jag det är så här, jag lägger till, märker till detaljer då, såklart. Och jag tycker så här, ska du kliva upp, ska du som spelare få ta plats i tifo, då ska du ha åstadkommit saker. Mm. Alltså, då ska du, det gör inte vem som helst. Och jag tycker det var fint att Nicola Stefanelli fick ta plats i ett derby. Mm. För det, han har gjort sig förtjänt av det. Han har ju dels vunnit ett SM-guld, kanske inte var så bidragande 2018. Men han har framförallt varit derbykung. Mm. Och det väger så fruktansvärt tungt. Mm. Ja, men det är jättebra i sådana sammanhang. Så att han fick vara där och tjäna såklart nummer 8. Mm. Målvakterna, inte riktigt koll på vilka vem? Det var. Det är under också det. Har du tagit? Nej. Vilka det var? Nej. Två ettor. Men, kanske Asper. En detalj är väl att solen som leker i de vansinnigt snabba brillorna i nedre högra hörnet då. Mm. Ja. Så tycker jag det hjälper till. Annars är det mycket av ett gytter. Mm, verkligen. Men de snabba glajerna tar jag med mig. Mm. Absolut. Nej, men kaostifo ska ju vara kaos. Man ska ju liksom inte förstå så mycket. Framförallt är det en kombination av allt. Ja. Så det gillar man. Bra, Madeleine. Vi tar oss till bild nummer 3 då. Jakob Wikenstål. Bilden är tagen vid avspark. Han är till höger. Det känns som det är 83. Han har också fått solen i ansiktet. Bilden tar vi avspark. Men visst, kontrasten med vårsolen och killen till höger som visar hur matchen upplevdes. Men det är ändå något speciellt med borta matcher på anrika arenor som Örjans var. Får jag säga när vill jag såga den här bilden. Är det? Ja, så här är det. Det här är ju gjord med utzoomning. Och det ser ni frisyren i mitten där nere? Ja. Den har ju... Panorama är det, med. Det har blivit någon form av dörrmatta. Eller vad är det för någonting? Längst ner i mitten. Ja, där. Jag kollade på hennes frisyr. Aha. Ja, nu ser jag dörrmattan där. Den ser jättekonstig ut. Vilken bred skalle. Va? Är det någon som ser ut exakt sådär så blir jag ju om ursäkt. Men jag ska inte tro det. Det ser ut sådär. Inte otänkbart. Pabbe, du får kolla upp på nästa Djurgårdsmatch. Det blir nya Djurgårdshanden. Om det är någon som ser ut sådär så syns han ju. På matcherna, eller hur? Jag gillar den här bilden. Jag tycker den fångar mycket. Alltså, Örjans Wall, det härliga vädret, besvikelsen hos Djurgården. Någon innan matchen. Det är det innan matchen? Ja, det ska vara avspark. Han inser ju, han har ju lyssnat till dig, Fabbe. Det här, du sa ju att det kommer sluta 2-0 till Halmstad. Ja. Ja. Jag kan inte spela på gräs, Djurgården. Fast det kom inte överens om att de kunde det ändå i fjol. Att de gjorde en massa Europa League-matcher. Jo, ja, men då var det på finare. Ja, när de kanske ska vara spelförande så har de problem med det. Vi ska prata om det när det kommer till Allsvenskan sen. Men här har vi de tre bidragen då, om vi ska summera. Något av ett mellanår. Ja, lite så va? Mellan måndag. Ja, men du får... Men så här då. Emil trollar med det han har i Motala. Så min röst kommer att falla på det. Sen man undrar också varifrån han tagit bilden. Jag tycker den väcker frågor. Mm. Även om motiveringen är liksom halva. Så är det ju också en jävla... Det är snyggt. Mm. Du misstänker att det är en Google här. Jag har googlat. Ja, det har varit... Präkt. Men, någon skickar in den här bilden på... Vilka är det? Gattuso och Meri Inter. När de Rui Costa. Ja, just det. Ja, det hade ju varit. Han skickade upp en drönare. Materazzi du kostar väl? Ja. Du tänker på bengalbilden. Exakt, ja, förlåt. Sidospår, smorsa. Jag tar Emil från Motala. Du kan förrösta för om du vill. Ja, men jag väljer, jag tycker Djurgårdsbilden. Ja. Jag tycker den har... Panoramahuvud. Ja, dels det. Det är en krydda. Den där skallen vill man veta mer om. Kanske att han dyker upp här och tar emot priset om han vinner hela allt. Men nej, jag tycker att det är en fin arena. Jag tycker att det är ett härligt väder. Det är fokuserat. Men också besviket där redan. Ja. Jag köper det med. Ja. Då skickar vi vidare Jakob då, Wikenstål. Otroligt. Till final. Ja, vilken skräll. Ja, du tycker det. Du vill veta mer. Ja, jag vill ju veta mer. Den har ju någonting.
Alltså ett fototekniskt haveri. Nej, men det är ju får ju med hela bakgrunden här. Det är det jag tar del av. Och solen och planen och läktaren och flaggorna och skallen. Ringa Bingo är med och fråga. Vad pågår här, Bingo? Ja, verkligen. Han får vara med när vi ska kora den slutgiltiga vinnaren då. Vi säger väl så och tackar då Telia och Samsung som är med och sponsrar Fotbollsmorgon. Och fortsätt skicka in era bidrag. Det finns möjligheter att vinna denna otroliga telefon för att ta ännu bättre bilder då. Bra! Då går vi vidare. Vi ska ju ringa upp Axén 7.45 och då blir det ju såklart stort allsvenskt fokus. Men innan dess ska vi ta lite europeisk fotboll, tänker jag. Mm. Vad sysslade ditt Dortmund med i helgen? Ja, herre. Va? Just när det finns när Bayern tappar poäng. Ja. Det är helt sjukt. Man leder med 2-0. Sen blir man en man mer och då tappar man, släpper man in 2 mål. Mm. Så tar man ledningen i 92. Mm. Och lyckas ändå tappa in den. 6 minuters tillägg och 97-20 så släpper man in. Och det är ju så hål i huvudet alltså. Ja. Och det är också ja. Ditt bidrag här. Ja, just det. När du sprang in på plan och ska vi gå efter med en liten telefon. Ja. Nej, Robin direkt vidare till final. Här är guldbiljetten. Kul att se vad det här Dobby-tv. Ska jag se vad det är för någonting också? Ja, exakt. Kolla vad de sysslar med där bakom i talväggen. Sopar jag ball. Årets sportbild, hela skiten. Lurar en hel fotovärld. Klistrar in ett litet panoramahuvud där nere också. För krydda. Ja, det var fint. Men okej, Dortmund tappar poäng, Bayern tappar poäng och det var ju inte bra. Nej, det var ju det enda ljuset var ju att Bayern också är ju vad händer? Ja, nej, man är ju väldigt tacksam. Såg ni Sanés fläskläpp? Eftersmällande. Ja, jag får smaka på Mané. Någonstans så här, Mané vann ju något pris här på någon fotbollsgala för att och han har alltid beskrivit som nej men han skänker alla pengar till, till sin by hemma i Senegal och han lever inte i lyx och det behöver vi inte ha med en andra att göra, men han har ju beskrivit som en hel lille kille hela vägen och så har han ju då verkligen skickat på Sané då, en rak höger. Sen, man vet ju inte vad som har hänt här, men det är han som har fått som är bötfälld och det är han som är avstängd, så att man är det verkar ju att man har tagit en tydlig sida här också. Ja, verkligen verkligen, men just som när man är ny så där också, det känns man kan ju verkligen tänka mig att jag vet inte. Nej. Jag gillar honom. Jag har alltid känt att han, alltså jag tänkte att han hade lite så här Suarez vibbar att han är liksom snäll utanför och så när match fan sätter i honom. Men det här är ju efter match. Ja. Liksom. Mm. Ja. Nej, det är bra. Men och tungt för Bayern då som visserligen då mitt emellan två Champions League matcher då är det lätt att tappa poäng. Mm. Brukar det heta. Mm. Men Bayern är inte så att de har avgjort någon ligastrid utan de har ju Dortmund som flåsar i nacken men de tar inte riktigt chansen då. Ja, Sané ser vi på bild här då, fått en rak höger då. Klär honom ännu snyggare. Ja, verkligen. Jag håller med. Ibland kan man ha tur med sånt där. Ja. Han är cool. Ja. Leroy Sané. Det om Tyskland då, i Premier League händer det grejer i toppstriden. Arsenal för andra helgen i rad tappar 2-0 till 2-2. Det är väl klart. Det är ju inte bra. Ja, alltså så här, det är sjukt att säga det när City är 4 poäng bakom. Mm. Men de har ju alltså en match mindre spelad. Och dessutom då ska de möta Arsenal på hemmaplan. Men trenden, om man bara tittar på trenden för respektive lag. Spelschema för respektive lag. Mm. Så har City ett bättre schema. Bättre form. Är ett bättre lag. Och de ska mötas på Etihad. Mm. Tråkigt tycker jag. Mm. För jag hade velat. Det är klart att det lever. men alltså så här. Nej. Någonstans gör ändå inte det. Nej. När man ser på City. Hur de. Vill du ha någon åsikt om City som. Ja. Grymmare. Kanske du behöver förstå vad jag pratade om eller. Ja men om inte. Men jag har ju sagt att de var dåliga under den där perioden. För 2 månader sedan. Eller 1 månad sedan. Men. Pep kanske ändrar på det i år. Då brukar de vara som bäst. Och så kliver de in i april, maj och är dåliga. Nu har de toppformen där. Mm. Ser ni Brautens andra mål? Ja. Nej. Det är som att det är tv-spel. Mm. Alltså, någon trycker på en knapp bara. Mm. När De Bruyne kommer farandes. Och då skickar De Bruyne den i djupled. Mm.
Och Håland vet, alltså han är så kall. Han är, ja. Det går så fort och han är så kall i avslutningsmomentet så att det är löjligt. Nu, sen, det här går ju fort såklart, men nu är ju känslan, just med tanke på hur bra de är utan Håland också, mm. att de klarar sig så bra, ja. Resultatmässigt utan honom, och att det kommer inte bli Real i final. Nej. Alltså den våren de går mot nu, fy fan vad gött det måste vara att vara en del av det där alltså. Mm. Ja, det är häftigt, det kommer man aldrig få uppleva, vågar jag lova. Kanske Fabbe då, från tränarbänken. Ja, så är det. Så skulle det kunna vara. Men hörni, nu har vi finfrämmande. Vi har ju sagt att vi ska gästas av Alexander Axén och Andreas Brännström. Men vi har också ytterligare en gäst som jag bara nämnde vid namn. Vi vet ju att Pontus Jansson, han blev ju i fredags klar för Malmö FF. Kul med Jansson tillbaka i Allsvenskan. Mm. Men, och det tycker ju liksom, det tycker väl hela fotbollssverige. Men i skymundan av den här nyheten så kritade en annan Jansson på sitt första A-lagskontrakt, nämligen BK Häckens mittbackstalang Sigge Jansson. Så vi säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Sigge. God morgon, god morgon. Tack, tack. Du, A-lagskontrakt i torsdags och så debut då i matchen mot Kalmar FF här i helgen då. Det blev ju inget bra, ni förlorade den här matchen. Men om vi bortser från resultatet så har du väl haft sämre fotbollsdagar i ditt liv, va? Ja, verkligen. Man har mått väldigt bra de senaste dagarna. Det får man ändå påstå, även fast vi förlorade. Ja. Hur kändes debuten i övrigt då för dig? Det var kul. Kul att få känna på den fotboll som man har kollat på hela sitt liv liksom. Så det var väldigt lärorikt. Känna på tempot. Mm. Om du får beskriva dig själv som fotbollsspelare. Vad har du för styrkor och vad behöver du förbättra? Oj. Man behöver ju förbättra allting. Men skulle jag säga att jag är en smart fotbollsspelare som är väldigt passningsorienterad. Kämpar hyfsat mycket. Ja, det är bra egenskaper. Vad behöver du förbättra? Min snabbhet och sen ja, men det är lite bättre på att ta fram boll, kan jag tycka, utmana lite mer. Mm. Var det något som slog dig över så här, man brukar ju prata om att man som ung kommer upp att det är högre tempo och mer fysiskt och sådär, var det någonting som du slogs av, skillnad från juniorfotboll och jag skulle säga snacket. Ja. Det är alltid, alltså det är en ständig kommunikation som pågår även på träningarna men även matchen också. Som inte finns lika mycket i ungdomsfotbollen, tycker jag. Nej. Så det var den stora skillnaden. Men babblar alla eller? Ja, alltså just nu i Häcken är det ju främst den som jag har oftast är ju Hovland. Mm. Men överlag så babblar alla hela tiden liksom. Det är ett ständigt snack liksom. Vi med all rätta då, och vi är inte ensamma om det, har ju hyllat Häcken under en tid nu. Ni är ju svenska mästare, har börjat den här säsongen väldigt bra. Men så kom förlusten här nu och jag har förstått det som att det var 23 raka tävlingsmatcher utan förlust för Häckens del. Vad var det som gick snett här mot Kalmar, tycker du? Det är en svår fråga. Jag har inte hunnit analysera det så djupt ännu, men alltså, vi har ju som sagt vunnit 23 raka och det är ju naturligt att man förlorar ibland. Sen så alltså, vi låg under med 2-0 efter 10 minuter. Så att vi fick ju inte en bra start, men jag kan inte svara på den frågan ännu. Nej, jag förstår. Det får ni ta med Per-Mathias Högmo idag då, när ni kanske går igenom matchen. Men du, vår redaktion, vi la ju märke till dig redan här i vintras när du satt på bänken i Svenska Cupen. Och inte då på grund av din karisma här, utan på grund av ditt namn. Och det är inte Jansson då, det här var sjukt om man reagerade på varenda Jansson där ute. Utan det är ju faktiskt för ditt mellannamn här, Sigge Skorpan Jansson. Vad han detta? Är det från Bröderna Lejonhjärta eller? Ja, det stämmer. Ja. Det stämmer. Är någon av föräldrarna fanatiker eller? Jag vet inte alltså, men Skorpan har blivit ett nytt smeknamn nu. Ja, det är otroligt läckert tycker jag. Men det står i passet. Ja. Ja, det är mäktigt. I passet. Du, vem är... Jag heter också Sigge. Ja.
Inte sixten eller något sånt som folk brukar säga. Nähä, okej. Men det är fina namn. Men det är också som ett barn som får önska namn själv. Alltså, båda är ju väldigt... Alltså, det ser ju ett smeknamn liksom. Ja. Och en barnkaraktär. Väldigt härligt. Ja, jag gillar det verkligen. Men du, vem är Häckens Jonathan då, Lejonhjärta? Vem liksom är din förebild och vem håller du i handen på träningarna? Och var du på ryggen? Utöver de unga hänger med så får jag ändå påstå att det är Hammar kanske. Ja. Mm. Han är schysst. Ja, jag förstår det. Och det är honom du ersätter just nu va? Ja, det är med Samuel. Okej. Vad tycker du ligger bakom Häckens alla framgångar då? Hur är det att ta sig in i det här A-laget som är så otroligt bra? Liksom, det är en härlig mix av unga och etablerade spelare. Hur är det att komma in i Häckens A-lag? Mm, det är extremt nyttigt och Häcken har ju varit tydliga med att de vill främst ha fotbollsspelare som passar deras spelstil men även personligheten som de vill ha. Och det är ju det att alla vill utvecklas och att alla är liksom schyssta och så att det är ju hjälp på vägen när man kommer in i ett sånt här lag. Sedan så blir det också lättare att vara med på träningarna och spela när man har en tydlig spelidé och har liksom Häcken fotbollen. Så det är nyckeln kan jag tycka. Mm. Ja, vad spännande. Vi kommer ju såklart att följa din framfart. Det har ju varit lite skadeproblem här för Häcken den senaste tiden. Så jag antar att det kan bli mer speltid. Avslutningsvis då, vad är ditt mål med fotbollen? Vad drömmer du om? Det är ju komma så långt som möjligt. Förhoppningsvis Champions League. Spela för landslaget och så vidare. Få ut min fulla potential. Ja. Bra, då håller vi tummarna för det helt enkelt. Och får vi, kommer du liksom, om du slår igenom på Champions League-nivå, då kommer du få berätta om Bröderna Lejonhjärta och hela den historien. Jag ser ljuset, Champions League! Otroligt, hoppas på ett bättre slut där bara. Ja, det kommer vi. Ja. Ja, men vad bra Sigge, då säger vi så. Tackar dig för att du tog dig tid denna morgon och lycka till med din karriär och förhoppningsvis då blir det ett SM-guld redan i år. Ja, tack. Tack för att ni tog er en tid också. Ja, ha det bra. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Ha det bra. Jag har 05. Häcken släpper fram den typen av... Ja, verkligen. Är ungdomlig. Mm. Också. Ja, hur gammal är man när man är 05? 18. Ja, man fyller ju 18 i år då. Holy fuck. Ja. Kom ihåg, tydliga minnen från när han föddes. Ja. Alltså, eller liksom, jag var inte där. Men nej. Den nej. Tiden. Ja. Jag minns inte. Nej. Ja, vi pratar Häcken lite mer alldeles strax när Axén är med oss. Men vi var ju i England och Premier League. City har växlat upp. Arsenal tappar 2-0. Och det är ju beklagligt det här med Saka. Som har ju varit så bra i år. Mm. Och har ju hämtat sig så oerhört efter den här straffmissen i EM-finalen mot Italien sommaren 2021. Nu bränner han igen. Mm. Jag tror han har satt varenda straff sedan dess. Mm. Han har faktiskt slagit några. Och det är ju så. Ja. Att tar man många straffar så kommer missarna. Precis. Det är inte och sätter man många så blir det mer spännande matcher. Ja. Och då blir det mer på spel nästa gång. Och sånt. Ja. Men det är olyckligt såklart. Då, för det är ju vid ställningen 2-1. Arsenal är ju mycket bättre i den här matchen. Och har mycket lägen. Och startar den ju på det där självklara sättet som man verkligen hade... Nej, men som jag tror Arteta verkligen hade hoppats på. Efter poängtappet senast så vet man ju inte riktigt var man står. Och man vet ju att West Ham är ju ett lag som slåss för sin överlevnad där nere. Även om man hade varit lite starkare mot slutet. Får den starten 2-0. Slår sig lite till ro. Får ett 2-1 mål. Såklart straff tycker jag. Får en ny straff och så bränner man den. Då sätter det sig mentalt. Mm. Eller hur? Verkligen. Så ni för övrigt Rygaards straff mot Kalmar. Mm. Har man någonsin sett tidigare att det mål står kvar om man skjuter det? Ja, men det har man ju sett. Har man sett det? Ja. Jag tror jag aldrig... Jo, det har jag sett. Förlåt, jag har nog inte sett... Han slog den rakt på mot att stå kvar. Han ska ju klistra den. Jag har sett några misslyckade Panenka också. Ja, det är sant. Eller hur? Ja. Men ja, det var inget bra. Såklart. Den här var ju dock inte ens på mål. Så det var ju inte alls bra. Vad är det som saknas? Vad är det Arsenal... Jag sa ju ledare i höstas. Eller liksom... Alltså, jag vet inte om det är något som saknas. De maxpresterar. Alltså, de...
kan ju inte vinna allt liksom. Det går inte. De är ju uppe på en otrolig poängskörd. Ja, de är fortfarande i en bra form. Alltså, ja. Det är två poäng tappa. Ju så otroligt hög. Men det här går väl ändå under kategorin onödigt. Ja, såklart. Jo, såklart. För att det här är en match de ska vinna. Och när man har en 2-0-ledning så är det såklart en jäkla käftsmäll för dem. Mm. Men ja, kanske då att de får lite... kan slå i underläge i den här matchen som närmar sig nu då. Det är bara en vecka bort då. Tills man åker till Etihad och ska möta City. Och City spelar ju väldigt många matcher. Så att de kanske kan hoppas på att de är lite trötta mentalt. Ja. Arsenal kan. Men de har ju mött dem redan två gånger i år. Och inte lyckats ta poäng. Så men jag tycker den matchen mot Emirates så visar de ju att de är ett bra lag. Ja. Då tycker jag nästan att de är kanske lite bättre. Men delar av matchen så är det de även på ett. Jag tycker de här visar att de verkligen kan stå upp mot City. Men ska veta att det är ett City som är nu verkligen på maxnivå. Mm. Så att det kommer bli kämpigt för dem. Jag tror jag att ta poäng där. Och sen så finns det även Newcastle där borta också som de ska möta. Så det är ett par jobbiga matcher kvar. Jag tror de vinner fortfarande. Ja, hur är det? Ja, jag tror Arsenal tar det. Mm. Bra att du gör det. För du är ju rätt på det. Ibland i alla fall. Nu ska vi ringa en herre som alltid är rätt på det. Han är Sveriges mest profilerade dartspelare. Han är den vassaste experten vi har när det kommer till allsvensk fotboll. Och det är därför vi ringer upp honom från Fotbollsmorgon. Vi säger god morgon och varmt välkommen Alec Axén. Ja, god morgon grabbar. Hur är läget? Så jävla glad att Fabbe fick ett helvetes helg. Berätta. Det drömlivet han hade förra helgen så skulle han bara ha tillbaka. Liksom. Ja, det blir ju så, precis. Han hör hemma på Stora Valla. Det är där du ska gå med någon sån här reflexväst och bara mysa. Va? Fotovästen? Ja. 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 Blir det baksmälla. Vad har du att säga om det? Är du förvånad att Stocksund får den här starten? Ja, det är ju verkligen. Det låter ju så jävla bra och det är processer hit och dit och vinklar och grejer. Så det är klart att man blir lite chockad, så är det ju. Men samtidigt är det bättre att ta förlusten tidigt och utvecklas. Vi får ta ett snack om matchen sen, men det där kommer du fixa. Ja, jag ringer dig imorgon. Ja, det är bra. Inga problem. Härligt, härligt. Men du, nu är det fokus på allsvenska. Jag tror alla våra lyssnare och tittare har väntat på den här stunden då. Det spelades ju Stockholms derby igår, AIK mot Hammarby. Alla hade väl en bild framför sig hur den här matchen skulle se ut. Ni målade upp den i studion innan och jag tror att ingen sa emot när man förväntade sig ett AIK som skulle ställa sig lågt och ett Hammarby som skulle ta tag i taktpinnen och trycka ner AIK. Det blev något helt annat. Kan du förklara för mig vad var det som hände? Ja, det går ju nästan inte att förklara, för att det här är ju alltså, det är inte första gången jag ser Hammarby möta ett AIK. Alltså senaste gången jag kom ihåg att jag skällde på Billborn var ju när Norrköping dödade AIK med 4-1 och ledde 4-0 i halvlek och de kom ut i spiller. Och de gjorde exakt samma sak som nu, att de lät AIK få spela på Tele2 då, hade 67% bollinnehav. Det tror aldrig har hänt i AIKs historia. De spelade in dem i självförtroende och så hände ju igår också. De hade tränat på en insparks- eller avsparksvariant. De fick en hörna. De hade på att göra mål direkt. Liksom, de fick den här med sig publiken. Men jag satt bara och väntade på att ja, men det där kan hända i början. Nu kommer de liksom. De sprang bara och joggade där uppe. Alltså. Och jag tror att så som det lät i katakomberna sen så var Marti galen på att de inte gjorde rätt saker. För det såg ju ut som de inte skulle pressa. Men vad jag fattar som så var det bara att de inte klarade av det, de tre där uppe. Så att han är nog inte så glad idag när de träffas på måndag morgon. Samtidigt så får man inte ta bort AIK. Vilken förvandling de gjorde och vilket engagemang de la ner verkligen. Och kanske rätt lag på planen för en gångs skull. Ja, precis. Vi ska komma till den där startelvan som stack ut. Men Hammarby då? Jag som har sett och minns väldigt många Stockholmsderbyn. Jag tycker någonstans att man alltid sen Hammarby klev upp i Superettan har sett ett spelskickligt och starkt lag som oftast faktiskt trycker ner AIK i derbyna. Men jag måste säga att det här var den sämsta insatsen jag sett från Hammarby sedan derbyt 2009 när Hammarby åkte ur allsvenskan. Det är som du säger, de kommer ju aldrig in i matchen. Och han gjorde ju en del förändringar, bland annat bytte han ut hela anfallstrion där ute. Var det fel elva eller går det att skylla någonting på den typen av val från Marti?
Jo, och det blir ju alltid sådär Monday Night Quarterback som de säger, att det är klart att det var helt fel att spela de tre, för att de klarade uppenbarligen inte av pressjobbet de skulle göra. De skapade heller ingenting framåt och såg bara vidriga ut egentligen. Rabbi stoppade ju Sotte ner i fickan utan att liksom blinka bara. Mm. Och äntligen spelade ju han med lite pondus, som jag tycker jag saknat egentligen hela den här säsongen. Så att det var ju helt fel, så kan man lätt säga, och det är lätt att säga efter att man har en plan som tränare oftast innan. Men jag var förvånad över den här passiviteten de har, och som du säger, med liksom, de spelar ju ändå en viss typ av fotboll alltid, känns det som, och sen har de haft svårt att avsluta och sådana saker. Men ja, jag är jätteförvånad, och man kan säga att supporterna var inte nådiga efteråt, för vi stod ju där med studion precis bakom, och det var ju tuffa ord till Besara som var fram och pratade med dem. Och det var lite, jag försökte säga innan sändningen till våra liksom killar och tjejer runt omkring, att vinner AIK idag, då lämnar man över stafettpinnen på Kris till Hammarby liksom. Och det var ju många som, nej men så är det inte, de har haft AIK i så fall borta och Häcken borta. Det skiter ju de fullständigt i, supporterna. Det är ju såna här matcher de måste börja vinna för att de ska kunna utmana om guldet. Och ja, det är liksom, AIK försvann ju från den här krislistan efter den här matchen bara. Det kan gå fort tillbaka, men som det är nu så liksom, såg man ett AIK som körde liksom. Så att, ja, det är lite rörigt i Hammarby tycker jag. Då tycker jag att den där statistiken i fjol från att Hammarby har svar mot topp 6 är lite överdriven. Att man vänder mot Hammarby. Jag tycker de har väldigt många bra matcher mot topplagen. Fast nu har vi ju statistiken. De har alltså vunnit mot ett topp 6-lag sedan Martin klev in. Och det är mot Kalmar. Mm. Hemma. Mm. Övriga har de bara förluster och oavgjorda matcher. Ja, men det är många oavgjorda. Och det är många matcher där de är bättre. Oh, men det är där jag tror att mycket frustrationen ligger hos Hammarby-supporten. Att ska vi vara ett lag som utmanar om guld? Och det ska väl Hammarby vara med den ekonomi som finns i den klubben, och det stödet man har på läktarna, då måste ju den här trenden brytas. Och den här matchen, alltså, det är en sak att förlora derby om man känner att man har gjort en, eller ja, man är alltid förbannad, men jag tror Hammarby-supporterna känner att dels förlorar vi då mot en rival som var i kris, och vi ger dem liksom nytt liv i den här säsongen, samtidigt då som vi kliver ner i krisen och är bedrövliga. Jag tycker det är en bra sammanfattning, för det är ju, jag tror liksom man vaknar upp idag och tänker, vad hände egentligen? Typ. Och liksom, att det inte skulle bli 5-0 till Hammarby, som kanske alla hade som känsla efter Norrköping, det sa ju jag liksom, när vi pratade också sist, där jag blev drövlig mot Syrianska, så mötte vi Real Göteborg, och jag tänkte på vägen hem att det här är sista matchen jag får göra, för det kommer bli 10-0 liksom. Men då går man ändå ut och gör en liksom, derby, jag tror att det var helt rätt match för Brännan och AIK att få. Att liksom, nu är det derby, nu ska vi spela fysiskt, nu kör vi på. Och fick matchen precis det de ville. Så på det sättet blev det ju liksom flyt för AIK. Samtidigt som de kunde ha varit i nådastöten liksom. Så att, men de visar karaktär. Jag var kritisk till att det inte finns några ledare. Igår tycker jag att speciellt då mittbackarna och Nordfelt visade karaktär. Sen var det många andra som var bra. Men det är inte just den där karaktären som jag pratar om, att här är stängt liksom. Och Sottes närkampsspel, han bara kastade undan i Rabbi som såg ut som en liten vante typ. Mm. Det är det jag menar med karaktär, att stopp nu liksom. Hit men inte längre liksom så. Mm. Och sen var ju Tihi, var ju magisk. På, ja, där har du en ledare också, en karaktär. Vad sa du? Där har man ju ledare karaktär. Ja, nej men du gav ju oss en cliffhanger i förra veckan. Du hade en idé hur du tyckte att AIK skulle göra den här matchen. Det vill du inte avslöja i fotbollsbara, men jag hörde jag mig till dig efter, vad tycker du att AIK bör göra? Och då skrev du Tihi som sexa. Och det fick du. Och det visade sig att både du och Brännan hade rätt där. Ja, men han höll på med det här något år så där. Sånt där som Fabbe inte riktigt har. Ännu. Han har gjort någon process någonstans. Ja. Någon 16 powerpoints som hade ramlat förbi med vinklar på fötter och grejer och några pilar fram och tillbaka. Men ibland är det inte svårare än så här. Han gör en jättebra match och han har ju mycket i sig. Men jag var liksom förvånad över att han hade så mycket liksom kyla med bollen ändå som han hade. Sen blir det ju när man går upp från mittback till mitten, det springer 7 kilometer mer, så det var ju dubbelkramp ganska snabbt in där. Men det får man ju ta, det är derby och liksom allt det där. Men det här tror jag, så länge Keita är borta, så det här är en super uppställning. Ja, men du, det var ju ändå
ett högt spel känner jag att Brännan spelade här när han tar ut den här elvan. Jag gillade den ju för att jag tyckte att alltså så här, ska du möta Hammarby så tror jag att du behöver i det här läget också verkligen få ut elva spelare som står för fysik. Och då är det alltså dels att det är stora spelare. Vi får ju tre mittbackar och 10. Det är bra på fasta situationer där Hammarby är bra. Men sen också många spelare som orkar ta jobbet. Men man vet ju att vid en förlust, då hade ju Brännan fått höra att han bänkar Victor Fischer, som visserligen har haft lite skavankar, men det är en ren petning av Jimmy Durmaz. Omar Faraj. Hade han fått så mycket kritik för Durmaz dock? Alltså, ja, men det tror jag. Alltså, ja, för att han bänkade ju Durmaz i förra matchen mot Bayern, och då kom ju Durmaz in och var bra. Ja. Så det hade han absolut fått höra. Alltså, herregud, det går ju... Men gillade du elvan innan? Ja, jag gillar den. Ja. Sen tycker jag att det är så här... Det som är problematiskt för och det har ju varit hela diskussionen här, det är ju att han bänkar då tre profilvärvningar. Och John Guidetti kommer inte ens till spel. Alltså så här, AIK har ju historiskt sett också fått en hel del kritik för att man har inte haft pengarna på planen. Och nu sitter ju pengarna på läktaren och på bänken. Det är ju inte de här gubbarna som står där ute som man har lagt ner jättemycket resurser på. Och 19-åriga Fesai då, som startar på topp. Det var ju fjärde valet inför säsongen. Eller fjärde valet. Man visste knappt. Jag visste vem man var såklart. Men han var ju inte tänkt att spela. Utan det var ju snarare diskussion om att man skulle värva in en anfallare. Men håller du med mig att det var vågat av Brännan? Alltså här kom ju lite hans rutin in. Även om vi inte har sett honom jättemycket i Allsvenskan. Så tror jag att han kände så här. Vi får sluta ha namn på banan. Vi får börja ha lite hjärta och liksom löpmeter. Alltså förstå mig rätt, att jag menar inte att de andra inte visar hjärta och så, men det är en annan typ av match. Man måste vara beredd på vad som gäller. Sen tror jag att liksom, om man tar in han är bra alltså. Ja. Tihi, jag fattar inte varför han spelar mer. Tihi och så här, de är inte skadade efter Norrköpingsmatchen. Samma för Sarri. De är ju liksom, det är bara kul med fotboll, gå ut och spela liksom så. Det tror jag betyder mycket. Hade man liksom kört de som var med mot Norrköping, då är det ännu lite mer på axlarna liksom. Så att med hans rutin så tycker jag att han gjorde rätt. Och jag tror liksom också att han visar ett statement att ja, ska jag få gå så ska jag fan göra det på mitt sätt i alla fall. Och inte på att jag spelar massa spelare som inte levererar någonting. Så med rutin så kommer man dit. Men det är klart att han hade kunnat valt den fega vägen att spela alla namn. Och sen hade han suttit här på morgonen och undrat, fan, liksom, har jag en match till eller två? Liksom. Så att jag gillar jättemycket att han går på sin linje. Mm. Så här har ni alltid gjort. Du var ju så i Mjällby också. Ja, men då är det i Mjällby. Du måste förstå skillnaden här, Fabbe. Att i Mjällby så är det inte lika många som bryr sig. Nej, jag vet. Här är det under alltså, två raka förluster. Den insatsen i söndags. Kliva in i ett Stockholmsderby och skicka ut stjärnorna. Ja, det är... all eloge. Ja. Men jag säger bara att han har ju en historia av att peta spelare med tyngre meriter. Ja. Det spelar ingen roll för honom vilka meriter spelarna har. De bästa spelarna spelar. Innan du går vidare från, jag tror att det är viktigt att man förstår vilken roll man ska ha i Brännans lag. För att han är ju också en sån här som håller på och vrider och vänder och täcker in och går ner där och upp där och såna saker. Och har man inte förstått det, då är man bara en belastning. Liksom. Och här tror jag att det fanns också en energi mellan spelarna som ibland kan vara svår att förklara för folk utifrån att ja, men ni tre gillar ju varandra och när ni jobbar så har ni roligt ihop och då blir det en bra energi. Om ni tre var lika bra som ni är fast inte gillar varandra, då blir det inte lika roligt att kolla på er. Och lite så kände jag på något sätt i spelet, att det var mycket löpmeter att täcka upp för varandra och liksom, det kändes som det var ett lag verkligen. Och det är liksom som du Hoffman och jag kanske uppväxta med, att hur jävla dåligt det än är och hur det ser ut. Så liksom när det var derby, ja då visar AIK vilka som är bäst liksom, typ så. Och så kändes det ju i matchen igår tycker jag. Mm, verkligen. Och imponerande från de äldre som du säger kliver fram. Jag gillade även rokaden att Sotte ut i höger, Milosevic in centralt. Sotte blev ju väldigt... Han klev bara åt vänster i senaste matchen mot Norrköping. Och det var väldigt enkelt för Norrköping att pressa. Milosevic lite mer rörlig och kunde fördela boll och även utnyttja Nordfält. Och så Sotte då, som verkligen hade käkat taggtråd innan. Men du, Fesai vill jag stanna till här också. Det är ju häftigt från ingenstans lite grann, tror jag, för fotbollspubliken.
19-årig kille, Stockholmskille, kliver in och gör två mål och han blir svårpetad nu. Han är den som har varit bäst i AIK. Det har i och för sig inte varit svårt i de två matcherna som har varit, men han är den som har stuckit ut och visat mycket också att han finns där på rulle, lägger in bollar, men då blir det här, man slår inte i bollarna när man inte riktigt litar på det man spelar med. Så han gjorde otroligt mycket bra löpningar mot Norrköping, men fick inte bollarna. Men han fortsatte bara, utan gnäll, inte vifta med armar och såna här grejer. Och det tror jag, sådana där saker tänker man på som tränare ändå, att han kan vara den här som sträcker vårt lag. För att han är nog inte optimal nia egentligen, utan jag tror att han är en optimal tia, men som är en av dem som går iväg då. Att nian kanske möter och han går. Men han är så laglojal i det här, och om Brännan säger att det är du som ska dra och sträcka laget, då gör han det liksom. Så att jag är aldrig lås. Och sen är det ju på något sätt AIKs styrka, och det är det här jag har sagt hela tiden när folk liksom har trott att jag är bitter och så. Men jag hatar ju den här visionen som AIK har, att det ska tre gånger ska starta och så. Alltså, är de tillräckligt bra ska de spela, och AIK har ju varit bäst i klassen på att ta fram unga spelare. Jag tycker bara det är onödigt att sätta den tryck eller den pressen på en tränare och säga att tre ska starta. Är de tillräckligt bra så spelar man. Och där har ju alltid AIK varit duktiga, och det ser man ju nu på det här att det är inget konstigt att han går in i ett derby 42 000 och går in och lirar som att han spelar på Skytteholm på en träning liksom. Där är ju AIK ruggigt bra liksom, och där tror jag han känner också en liksom, att det är inte så svårt att titta på Alexander Isak och så, alla som har fått chansen. Att han vet ju att gör det bra så får jag spela. Och det är ett bit lugn också i det här. Liksom. Mm. För bara angående, du säger derby. Finns det en risk att man faller tillbaka igen nu i gamla? Alltså att det ser lika dåligt ut som det gjorde mot Norrköping. Nu när det inte är derby framåt liksom. Ja, alltså lika dåligt tror jag är svårt att göra ja. När man försöker, om man ska vara ärlig. Men, ja. Men det är klart att det finns en risk i det. Att man tänker att nu har vi hittat rätt och nu är det. Och liksom jag känner så här, om AIK inte gör 100% vad de ska göra, så är man inte så bra som man vill liksom tro på namnet så där. Så att jag tror liksom ändå att glädjen idag när man träffas är ju så här, att man får den här känslan. Det är så här vi vill ha när vi träffas efter matcher. Så jag har svårt att se att det ska bli dåligt, men. Men den här allsvenskan, det har vi ju sett alltså. Det är inte lätt att åka och hämta poäng överallt och sådär. På din fråga är att det är nu de måste visa. Den här matchen som kommer, det kommer vara lite säsongsvisande för AIK. Intressant. Du, vi tar oss vidare i fotbollssverige. Brommapojkarna, eller BP säger man ju. Tuff start. Svår lottning innan. Inte alls så liksom konstigt att de har noll poäng egentligen, om vi ska vara ärliga. Men det är väl på sättet kanske. De gör det jättebra mot Malmö. Sen är de halvsvaga de andra matcherna. Men jag är ju lite, om vi nu ska prata där, då får väl du gå in nu Fabbe. Men är det rätt att den ena tränaren är fyra dagar på Champions League-resa när det är träning man ligger dåligt? Liksom? Jag vet inte. Fabbe är ju samma sits. Sitter här i fotbollsbaren och gapar efter förlust mot Stockholm Cranes. Det kanske inte är jättebra, men nej, ja, det är klart att man reagerar på det. Att Olof Mellberg sticker iväg den här veckan och har en träningsvecka bakom sig när han såklart inte har varit med närvarande. Men det är väl snarare vad mottagarna tycker, spelarna. Hur de känner kring det. Ja. Jag tror väl att det inte har varit ett jättestort problem, för de har ju Engelmark. Men det är väl klart att om resultatet fortsätter svika så kan det bli det yttre trycket på att men vad gör tränaren, då kommer det kanske påverka spelarna. Men jag tror inte att det påverkar spelarna jättemycket. Jag tror att han får väldigt mycket information från träningen också. Med kan säkert kolla träningen. Men klart han kan, men det är ju signalen att man sitter och kommenterar andra lag i fotbollens finrum när ens lag haltar i ordentligt i allt. Ja, men det är ju inte optimalt. Det är inte bra. Alla är olika, men jag har ju fått massa erbjudanden om, du vet, jag kan ha kvar jobbet och sen vi kör hemma matcherna på fredagar och sen så är det borta så kör rassen och sådär. För mig är det inte det seriöst. Liksom. Nej. För mig är det inte man är inte med på något sätt, så känner jag. Och jag fattar att de har gjort den här dealen innan och att liksom, det är inget konstigt att man har gjort det, man har berättat för spelarna och att så här kommer det vara och så. Det är bara det att jag är lite så här gammalmodig, det vet ni med AIKs ordförande och sådär också.
Är man med så är man med. Och man är framförallt där när det går tungt. Så känner jag liksom. Glida iväg och dricka lite rödvin och äta några snittar och kolla på City mot någon när de grabbarna i källan på Grimsta liksom. För mig, det rimmar inte bra liksom. Så är det bara. Nej. Men det som talar för BP är som du säger, de har mött Djurgården, Malmö FF och Elfsborg. Så att det är inte de lagen man ska vinna över. Men också hur ledningen hanterade liksom hela Mattiasson-grejen och allting. Ja. Bara från start, vad höll de på med? Mm. Bra, nu vågar du trycka till. Jo, men det var ju pinsamt. Ja. Mm. Så kan man absolut tycka. Norrköping leder allsvenskan. Och jag vet inte hur många säsonger i rad nu Fabbe har suttit och sagt att Peking kommer bli ett topp 3-lag. Men inte i år. I år sa han att i år blir det problem. I år kommer de inte att få ut potentialen, utan i år kommer de slåss där nere. Och nu har vi dem såklart uppe i allsvensk ledning. Ja, han har mycket fördelar Fabbe, men fotboll... Nej då. Nej, men faktum är ju att tränaren sa ju topp 10, alltså... Nästan orealistiskt. Tia får vi vara nöjda med. Han är ju otroligt på att bäsa ner det där. Men till exempel den här matchen. De var inte så mycket bättre än Värnamo. Men de hade vunnit mot AIK. Och då får man det här lite marginalerna. Sigurdsson går åt sidan. Liksom, vi kommer in och skjuter ett tag på någon och in. Målvakten nickar rakt ut till honom. Han nickar, liksom, sätter in det på bredsida. Man har jobbat till sig lite flyt. Och det är nu det gäller för Norrköping att skörda där. För att de har ett jättetufft program nu som kommer. Och jag sa innan att börja, alltså jag sa att de måste ha 6 poäng. De måste vinna mot Sirius, de måste vinna mot Värnamo. Och det gjorde de ju inte mot Sirius, och där har de lite flyt och får kryss. Men då vinner man mot AIK istället. Det gör att jag tror att någon av de här toppmatcherna som kommer för dem nu, så kommer de liksom ta poäng för att de är inne i det på något sätt. Och då är Norrköping igång liksom. Hade de stått nu på 1 poäng inför de här matcherna, mardröm liksom, mardröm. För att det är ju liksom, det är otroligt viktigt att rulla på. Det är det som är så skönt med fotbollen på något sätt, att AIK på 5-6 dagar kan se ut som ett korpgäng till riktigt, riktigt bra. Men det är så mycket i allsvenskan, det är så tajt hela tiden. Och jag varnade ju i våran podd för Kalmar, att de skulle vinna den här matchen. För så jämnt är det på något sätt, och vi liksom tycker att Häcken är världens bästa lag och sådär. Men de är också en gräns för skadade spelare och vad man ska göra och sådär. Så att Norrköping har fått igång Sigurdsson, då betyder det att man kan ta poäng i vilken match som helst. Men också om man ser, om man tittar på Norrköping-matchen, såg du den där? Nej. Nej. Men det är ju kul, för jag tycker det är ganska tydligt när man tittar på matchen att när man har den här segern i ryggen mot AIK, att det är lite roligare att försvara. Mm. De har några liksom bolltapp och så börjar de springa 30 meter hem full fart. De gör det. Mm. Alltså man ser att de kan. Man ser att det är lite roligare att försvara eget mål. Man har lite mer självförtroende. Det är lugnt att Värnamo ha bollen. Man är inte stressade. För att de förlorade den matchen, då hade, tror jag att det hade sett helt annorlunda ut. Då tror jag man hade blivit oerhört störd av Värnamo. Det skulle ju kunna vara så här att man efter en sån seger, så stora siffror på Friends, att man svävar iväg lite i veckan och kanske inte gör jobbet. Men Norrköping istället då studsar vidare och rider på och vågen. Sen har det ju varit lite de första omgångarna, alltså målvaktstavlornas omgångar. Mm. Alltså det är ju en jättetavla igen av Vatsjakovic. Alltså han har ju 3 tavlor nu. Mm. Det är alldeles för dåligt. Alltså Värnamo är ju inte dålig i någon match tycker jag. Såg ut som att han ska hinna upp den bollen. Att han joggar in när den kommer flygande. Jättesvajigt. Ja. Ja, nu var det Göteborg-match så blev han inte straffad. Men nu är han ju nära. Och det skulle vara straff ju. Och här är ju en jätteblunder. Och det sätter dem i en jobbig situation i matchen. Yeah. Men målvakterna sista 2 åren säger jag otroligt svaga. Jag måste vara ärlig och säga det. Men Per Hansson håller på att tjata att de är bra och sådär. Typ. Men det är jättemycket konstiga ingripande tycker jag sista 2 åren. Det är inga riktiga som sticker ut jättemycket. Det är 3 stycken typ som jag tycker är bra. I övrigt är det ju svagt skulle jag säga. Ja, och på tal om målvakter då, så tar vi oss till en debutant från start då, nere på Örjans Vall. Jakob Edel Zetterström missar ju hela våren. Och Djurgården stod inför ett val här om man skulle satsa på den etablerade Tommy Vaiho. Eller då den unge talangfulle André Picornell. Det blev den sistnämnde då. Och det är ju 2 ganska svaga ingripanden. Alltså framförallt det första, men jag tittar på det andra målet också. Så står han ju lite konstigt där. Den där bollen är ju inte
den borras ju inte vid den bortre stolpen direkt. Hade du reagerat om det var en etablerad mål? Nej, kanske inte. Men nej, det hade jag väl inte. Så nu blir det lite rubriker av att det är det. Men ja, jag vill bara konstatera. Ja, nej, men jag håller det med. Där går det att göra. Vad säger du, Axén? Nej, men jag tänker mest på första där. Att det är just den här pondusen, rutinen och sådär. Liksom att han kommer upp lite för snällt där, liksom så. Svårt att säga ändå att det är så här tavla liksom, men det känns ändå så här, men laget fattar ju, det andra laget fattar ju, så att det är jättebra för Halmstad att få sånt där mål, för då vet ju de att nu är det rörigt i Djurgården, för nu, de litar inte på den här målvakten och han står ju och undrar vad händer typ och sådär, så de får ju en perfekt start egentligen på matchen då. Man lär sig av sådana här saker, han måste bara liksom fortsätta jobba, men laget också, där brukar jag prata om när, att man släpper in unga spelare när laget går bra gör ju oftast att det skyndar på lite deras utveckling. Djurgården får inte riktigt igång bena. Jag vet inte riktigt vad det är, men de ser pigga ut. Och då är det inte kul att komma in där som målvakt i det här läget alltså. Nej, du måste sluta springa. Jag vet inte, kan det ha att göra med att man har haft en märklig försäsong där? Kan det inte vara? Nej, okay. Det går inte. Men det här, så har du sett ta med fan hela försäsongen. De springer ju inte in i pressen. Djurgården lever ju på en hög intensitet. Joggar in i press. Det var ju en del förändringar i elvan. Ja, och då är det ju vissa spelare som fick chansen som har gnällt i media. Och kan man ju tycka att man ska prestera lite bättre än vad man gör. Jag tycker att det är lite... Och den här trenden såg vi redan i höstas också på Djurgården. Och då, klart, då var det Europaspelet. Man dubblade och hade två matcher i veckan. Men när jag ser Djurgården nu så är jag förvånad över att man har tappat sin edge så mycket. Att spelet tekniskt inte sitter, det kan jag någonstans förstå. Alltså, det är inte alltid. Jag tycker inte Djurgården gör en jättedålig match igår heller. Men jag tycker man, den här intensiteten har man tappat helt och hållet. Och man måste ju göra en väldigt bra match för att lämna Örjans Wall med 3 poäng. Har man ju lärt sig. Det var ju mycket sms och grejer om att AIK förlorar mot Halmstad med 2-1 och bla bla bla. Ja, de sms'en dök inte upp igår, Fabbe. Det kändes konstigt faktiskt. Vadå? Att det var 2-0. Djurgården förlorar med 2-0 liksom. Det var inte många djurgårdare som var där så att de var, de är bra Halmstad och sådär. Utan det var ju mycket så här, dit åker vi ner och hämtar, det är inga problem. Nej, jag sa 2-0 Halmstad innan. Jag tror det var klart, för Djurgården kan ju uppenbarligen inte heller spela på gräs. Det har de ju visat nu i Allsvenskan. Förra året var det ju Torsten Egefors. Ja, jag vet inte, jag ska drabbla upp alla, men de vann 2 gräsmatcher i fjol mot Helsingborg och Malmö. Så de tog 1,33 poäng på gräs, om jag har det någonstans där bak. Skitsamma. Jag var lite innan den här säsongen, de här 3 på mitten... Går det att köra dem ett år till? Jag var inne på det här tidigt. Alltså, det är jättebra fotbollsspelare, men nu har de gjort det där ett par år. Liksom. Vad är den här liksom, gnistan när liksom, händer någonting annat? Liksom? Mm. Jag vet inte om man har kört för länge på den. Alltså. Lite trött på Schiller. Jag tycker att man hade kunnat få in något lite mer spetsigt där. Det känns som att Djurgården har en plånbok. Och... Bergvall ska vi inte spela där på sikt. Han är ju mer offensiv, känner jag. Men Sabovic? Ja, men har ju inte levererat sina kom. Han kanske inte har. Det har han inte gjort. Mm. Och så... Ja, nej, men jag förstår vad... Jag håller verkligen med Axén. Jag tycker det där är intressant för att... Det blir ju inte... När man har haft stora framgångar, eller stora framgångar, man har inte vunnit guld, men man har tagit sig till Europa. Det gäller ju att hitta den där punkten där i läget att switcha... Alltså, hitta nytt blod i elvan. Och... Ja, men precis, som Liverpool slåss ju med det. Det är lite tjatigt. Du har ju jämfört Djurgården med Liverpool och jag tycker att det finns någon koppling där. Och de får ju precis den kritiken vi börjar lite sakteliga framföra här då. Har ju Liverpool fått höra nu och nu har de sprungit rätt in i väggen eftersom inte mittfältet håller längre. Ja, men så är det ju. Och det svåraste som finns som tränare, som förening, det är ju kill your darlings. Det har jag sagt många gånger. Man liksom är mer beredd att ge dem nya chanser för de har gett så mycket och de är bra killar och de liksom de tränar bra och det rullar på, men de behöver en spark i arslet ibland, alltså det är så det är, och det var ju där Ferguson var liksom överlägsen på, att han visste att 3-4 måste in varje år
för att röra om lite på det liksom. Och det gör ju också att de här tre kanske skulle ha lyft sig, om du förstår vad jag menar. Det betyder inte att de inte hade spelat, men nu kanske de känner sig lite ohotade. Och de hade en svag start förra året också, ska vi komma ihåg. Så man då spelade de ändå ganska bra. Det här ser ju inte bra ut. Problemet är att det där skiter man i, Fabbe. Det är poängen som ska in liksom. Och spelar man dåligt och får poäng så är det bara plus liksom. Fast men, ofta leder ju bra. Ofta leder ju bra prestationer till poäng. Fabbe, AIK efter derbyt mot Hammarby i cupen, det är det värsta jag varit med om. Alltså när de står i den här katakomben och säger, jag tycker vi var lite bättre än Hammarby. Det är det där man har liksom, jag hatar ju sånt där när det är derby. Det är tre poäng in, det får se ut hur som helst. Så är det bara. Absolut, men detsamma. Ja, men jag tänker bara när du tittar på Djurgården just nu. Det är inte så att man känner att den här poängen kommer ticka in på löpande band snart. Samtidigt är de ett lag. De gnuggar på liksom och allting. Men, de har men då kommer det bli 0-0 mot Sirius. Brukar ju vara trögstartade i Djurgården då. Brukar ja, 2021 flög de fram i början. Det är ju fel, helt fel. Ja, fast 2019 var de ju lite helt okej okay ändå. Tröga i början. Ja, inte smått. Då är det ganska bra i alla fall. I fjol var de tröga i början. Ja, men då spelar de ju ganska bra. Jag tänker kill your darlings också. Men om man tar Real Madrid typ. Senaste 8 åren har ju folk sagt mittfältstrion är 1 år äldre nu. Ja. Nu vet jag att Casemiro försvann. Men det var ju inte för att de växlade bort honom. Utan tvingade sig bort snarare. Alltså är det inte lätt med facit i hand att prata om att man ska kill your darlings? Ja, så blir det ju. Jo, såklart. Verkligen. Ja, verkligen. Vinner man, jo, så vinner det beror man. Det beror också på vad du menar, Robin, därför att vore kul om Norrköping kliv fram nu. Vi måste kill your darlings på Sigurdsson. Det där kommer att ta slut. Bort med det. Det är att se fram i framtiden. Det hade varit kaxigt. Glenn bänka honom i nästa. Han är slut. han har varit alldeles för bra. Han är så nej. Ja, men om du tar Malmö till exempel, så är det ju Sören Rex. Du har ju Berget och du har liksom alla de här. De fick köra några år för mycket. Och det är så jag menar. Det är inga dåliga fotbollsspelare. De gör alltid bra jobb. De tränar hårt och allting. Men det tog inte Malmö vidare. Och Sören Rex kan göra 2 mål idag mot Blåvitt. Och så kommer alla säga, vad säger du nu då? Men ska du liksom verkligen vara på topp och ha en utvecklingspotential? Och kanske, om vi ska vara ärliga, sälja någon i Djurgården på de där 3 mittfältarna. Då är det ju Findell liksom. Och där skulle jag egentligen vilja ha Oliver Berg spela och ta bort, alltså har sålt Findell redan, för att det skulle liksom, det måste snurra runt lite liksom. Det blir för bekvämt annars. Mm. Ja, men jag tycker alltså, vi måste också hylla Halmstad. Otroligt, alltså här, inramningen, mycket publik. Nu har de ju fått 2 publikmatcher i form av AIK och Djurgården, men att lämna det med 6 poäng och på sättet de gör det är väldigt imponerande. Det är hur bra som helst, men då kommer jag jävlens advokat igen. När man förlorar mot Degerfors, det är ju där man ska vinna. Det är de matcher man måste ta för att man ska slippa det där skiten där nere. Men när man har gjort Örjansvall till en borg så här långt, och det är otroligt viktigt. Och det måste man ha med sig från förra gången också. Att det ska vara jobbigt att komma ner dit, de är bra där och de liksom bygger självförtroende. Men du måste vinna rätt matcher också. Det är jätteviktigt, men det är klart att så här tidigt på säsongen, det är inte hela världen, men jätteimponerande med 6 poäng mot Stockholmslagen där. Ja. Det är jävla arrangörsseger också. Trycker man ner järnspett i planen i match 1, då vågar ju ingen glidtacka där på den här säsongen. Ingen som vågar göra jobbet. Det är skitsmart. Man förstår i Djurgården där att de var lite rädda. Men sen har vi ju Erik Wahlstrand. Ja, Sveriges vassaste Ahlstrand, Erik. Vilken spelare ändå. Ja, det är kul att någon i den släkten fick någonting i alla fall. Det har varit mörker hela den släktträdet. Ja, så kom Erik och frälste. Ett äpple hänger på trädet. Ja, men det är kul. Det är en bra spelare liksom. Så att det är roligt. Otroligt. Ja, men de har ju både så här, de har ju Ante där bak, vilket man så här blir glad över att se. Och så kliver det fram lite unga spelare här också som visar vägen. Så att man, det är grym. Alltså, det är ju Sveriges bästa spelare första 3 omgångarna. Oj, till och med så. Ja, men det har ni varit. Ja, oj. Ja, nej, men verkligen kul. Du, sista, innan vi släpper dig, Alec. Härlig måndagsmatch ikväll alltså. Göteborg, Malmö, FF. Fy fan vad den är fin alltså. Och inte jobba och sitta och mysa hemma. Ja. Det känns jävligt bra. Alltså. Ja, Sirius ska ju inte glömma dock. Nej, men vi ska inte glömma Sirius. Eller så gör vi det. Och så frågar vi, hur går det här med Göteborg?
Jag kan inte se att det inte blir så att Malmö vinner ändå. Alltså det känns så där. Göteborg är skakiga, så är det bara. Det kommer naturligtvis bli jämnt, men jag tror att det slutar med 2-0 till Malmö till slut. Sen har jag sagt att Sirius ska vinna. Jag är inte populär bland Sirius-supporterna. Jag tippar ju alltid dem att de ska åka ur och sådär. Nu sa jag att de kommer vinna mot Varberg borta. Så då var det någon som skickade en jävla skärmdump eller vad fan det heter. Och att nu kommer vi förlora. Nu har Axien tro på oss. Då blir det kaos. Ja, så att, blir man arga på dig för det. Ja, det är alltid mitt fel på något sätt. Ja. Så brukar det vara. Ja, för de behöver men jag var illa ute på tal om det jävla nätet igår. Hörde ni det eller? Jag sa att Hammarby ska shape fotboll. Ja, men jag hörde det. Och det var total knas för att de trodde att jag sa shape fotboll. Ja. Mm. Ja, men och så här, jag hörde ju vad du sa. För att jag hör ju shape hela tiden. Så att det var ju, ja. jag reagerar ju inte ens på det. Men ja, det var inte så att jag spolade tillbaka, men jag kan tänka mig att många kollar ju på ett Stockholms derby. Så att det är klart att det fanns de som reagerade. Och det var din fru va, som också var på dig? Ja, jag fick ju en massa sms i halvtid där och bara, vad säger du tjejfotboll? Ja. Jag gjorde så här frågetecken, vad pratar du om typ liksom? Och så kom jag på vad det var, så sa jag, nej men tjejp sa jag så till henne. Hon bara, det låter som tjejfotboll. Alla vi är hemma tyckte att du sa tjejfotboll. Så jag bara, ja men det är ju ni som inte förstår. Det är så här, man går tillbaka, man är ihop och sådär. Ja. Mm. Sen så går det ju en bit in där. Och så helt plötsligt får jag från Irma med. Jag försvarar dig på nätet, de är tokiga folk liksom. Jag bara, vad pratar ni om typ? Och sen så fick jag igen från frun liksom att det brinner där ute. Typ. Ja. Så nära blir kanslad. Ja. Vi hade en diskussion där i fotbollsmorgon redaktionen. Kan vi ha kvar Axén? Nej, kan vi förlåta Axén? Men så kom ju din rättelse där. Ja, det är tur. Ja, karriärs viktigaste P. Ja, verkligen. Ja, exakt. Nej, det var otroligt alltså. Ja. Men jag har inget bra namn på det där. Har du där, Fabbe, eller? Shape. Istället för shape alltså. Shape. Ja. Process. Funkar för allt. Ja. Process fotboll. PowerPoint fotboll är bra. Ja, den är riktigt bra. Fotboll. Ja, nej, men vad härligt Axén, som vanligt att ta med dig denna fina måndagsmorgon. Du är inte på plats ikväll. Blir det Stare som står i studion ikväll eller? Stämmer. Åh, herregud. Ja, nej, men då är det klart att man är med. Man är med från 18:30. Och det är kick-off 19:10, så det är 40 minuter studio. Så jag är tungt laddad. Ja, det går inte på sig. Blir jag ska ringa till honom idag. Jag ska elda upp han liksom. Nu jävla får du inte hålla igen. Så alltså, nu får du fan börja köra. Typ. Mm. Alltså. Ja. Blir det fryspuck? Ja, inte omöjligt. Alltså, jag har lite dart att gå igenom från helgen här. Så jag tror jag smygstartar lite här nu innan lunch. Mm. Ja, härligt. Men glöm inte att gå ut i solen heller. Det är en härlig dag som väntar. Inte min typ av te kan man säga. Nej, okej, okay. Jag förstår. Nej, du får en darttavla utomhus. Vi måste också ta en liten snabbis. Jag och Dahlqvist gjorde ju Wrexham-matchen som var i helgen. Vi har ju köpt Wrexhams fyra matcher. Det. Ja. Så ja, det var ju så jävla roligt. De mötte ju Barnet. Och matchen in, alltså när de möttes i våras, det var det 7-5, eller höstas. Ja. 7-5. Så vi var ju så här, nu jävlar ska det bli kul. Så klart att det blir 0-0 och stök och utvisningar och grejer. Men det är ju jävligt coolt. De hade 4000 i följe nu igen. De har 4000 mot Halifax borta och 4000 nu. Otroligt. Så det var lite kul. De har ju match redan imorgon igen. Och då sänder ni också? Alla fyra sänder vi. Ja, så Dahlqvist är klar imorgon. Jag har inte hört om jag ska in eller inte faktiskt, om jag ska vara ärlig. Så att... Det kanske blir någon annan, men det är ju, den där fotbollen älskar man ju. Alltså. Ja, men det ska vi slå på faktiskt. Nu vet man ju att Axéns karriär ryker på att han kallar Bajen för barnet fotboll. Ja, redan om han var barnet fotboll. Ja. Akta dig. Ja, vad bra Axén. Vi följer dig där och i Allsvenskan såklart framöver. Stort tack för att du ville vara med denna morgon, så hörs vi om en vecka igen. Vi hörs boys. Ha det bra. Hej. Ja, och med det sagt så tar vi faktiskt en kortare paus. Och när vi är tillbaka, då ska vi ringa upp Andreas Brännström. Välkomna till ännu ett avsnitt av världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Den här ligan har flest borta vinster. Lyssna på den här 0-1-matchen, men vilken är det? Tyneware derbyt
i Newcastle 21 december 2014, precis innan målet. Fantastiskt, Marcus. Det är helt rätt. Det var allt. För den som vet mest vinner mest. Under sedelgränska tornet växte drömmen som barn. Gula tröjor, svarta brallor. Ska det vara så ska det vara. Andra snackade om DSK, massa andra lag. Aldrig jag. Kan vara svårt att stå emot när andra byter adress. Men jag föddes i Sekren och ska dö. Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Där är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Jag heter Jesper Hoffman. Jag har med mig Fabian Ahlstrand och Robin Berglund, även om han är ute och hittar på något annat just nu. Men alldeles strax är han tillbaka. Det går ju lite snabbare nu också när han inte har någon gips på foten. Ja. Där flyger han in i studion utan käpp. Jajamän. Ja, härligt. Vi ska ju alldeles strax ringa upp Anders Brännström. Men vi ska också ha lite... Vi ska lansera kvällens trippel också och börja snacka upp allsvenska matcher. Och inte bara allsvenskan, det är ju Premier League också på kupongen. Jag gillar din lilla snurr där. Men vi är ju som så att vi är ju on fire. Myggan är glödhet. Det går ju knappt att prata med honom längre. Han har sån hybris, han bara flyger fram på Stockholms gator. Men även Axel satte ju sin trippel i helgen. Mm. Och nu är det dags för mig. Det här är lite roligt. Riktiga, riktigt fina matcher. Ja, här under... det är ju så. Och vi börjar med, jag gillar den här mixen. Vi börjar med Varberg-Sirius under 2,5 mål. Sirius har ju problem med sitt målskytte. Ja, verkligen. Varberg gjorde ju visserligen, det blev väl 2-2 i första matchen där mot Mjällby. En märklig tillställning, men sen 0-0 då. Och jag tror att det här blir tillknäppt och lite smågrisigt. Ja. Så att jag tror inte att det blir särskilt många mål i den här fighten. Nej. Mm. Håller ner siffrorna. Den köper du, eller hur? Och sen då, Göteborg. De ställer ju 11 man i eget straffområde ikväll. Och Malmö har ju inte rosat marknaden spelmässigt. Också lite problem med målskyttet. Mm. Även om Kiese Thelin har klivit fram. Ja, verkligen. Så att jag tror att jag köper att det blir 1-0-2-0 här till Malmö. Någonstans där. Och jag ser inte riktigt, ja, Marcus Berg kan man ju säga, men jag ser inte riktigt hur Marcus Berg ska komma till lägena. Jag har en känsla av att Göteborg vinner den här. Ja, du har det, ja. Mm. Men då får de bara vinna med 1-0 då. Eller 2. Mm. Eller 2. Ja, men det... Och sen sista matchen då. Över 3,5 mål på Ellen Road. Det blir en riktigt, när man är klar med Göteborg-Malmö. Mm. Ångesten på gamla Nya Ullevi, så tar vi oss till Ellen Road och har satt två spel och då ska vi jobba målfest. Och det här är Leeds, de kan inte försvara, de kan bara flyga på. Och det här blir alltid mycket mål i de här mötena. Ja. Och Mohamed Salah, det är väl hans favoritmotståndare, han gör väl alltid ett hattrick. En låg lina här nästan alltså. Ja, ja visst, jag hade kunnat dra på. Det kommer kliva över 4,5 också, men vi nöjer oss med 3,5. Och den här trippen då, den ger oss 8,31 gånger pengarna. En renskav. Ja, det är det ju. Ja. Rent skav. Man tänker på fjäll när du säger så. Ja. Man längtar efter fjäll. Ja, man saknar honom. Han är strax tillbaka. Han är nere på Filippinerna och ordnar med tävlingarna. Mm. Strax är han tillbaka med ny energi i fotbollsmorgon. Ja, men jättekul här. Ja, det här ryggar då på QR-koden eller dob.1/oddset. För den här sitter ikväll. Och oddset är ju en produkt från Svenska Spelsport och Casino AB. 18 års åldersgräns.
Upplever ni problem med ett spelande så finns stödlinjen.se till hands. Jag vet inte om vi har med oss vår vän Brännan. Inte riktigt ännu. Jag vill bara, innan vi ringer upp honom, prata lite Brighton. Mm. Ja. Pep gick ut och sa att De Zerbi är världens bästa tränare i uppspelsfasen. Sånt där vinklar och sådär som du förstår det på, är han det? Ja, nej, men det är kul för man har ju varit och tittat på lite fotboll de här första helgerna i Sverige. Mm. Alltså i olika divisioner. Mm. Och man har ju märkt nu att han är ju en trendsättare. Det är så. Alltså, det är så många som ska efterlikna honom nu. Mm. Hur går det då? Ja, men det är ju det där. Det är ju verkligen just speluppbyggnad. Ja. Där är han ju bäst. Och så är det många som vill liksom efterlikna det. Mm. Men då, då blir ju ändå så här frågan, ja, men hur mycket får man resultat av det? Kommer man till målchanser genom att ha bollen under speluppbyggnaden? Mm. För någonstans ska ju det är därför de gör som de gör. För att de ska skapa målchanser. Mm. Att ha speluppbyggnad för Brighton är att ha en målchans. Det är ju liksom den mentaliteten de har. Det är många som försöker implementera. Jag bara märker det och har noterat det. Mm. Att han sätter en trend. Har du börjat... Det finns vi inslag i hållet? Ja. Nej, men det är absolut inget som är... Du tar influenser av många olika, jag förstått det som. Kan du hisspitcha deras uppspel? Ja. Men vad ska man vara? Vad brukar det vara? Två sexers kombinerade möter. Mittbackar som ganska nära varandra. Mm. Jag såg mer när han var i Sassuolo. Mm. Jag har inte sett jättemycket i Brighton. Mm. Men står väl och... Nu var står på bollen mycket mittbackar. Inte passar för mycket mellan varandra. Mm. Och sen... Väntar in läget. Passar in vinkeln med andra och sen försöker spela igenom. Försöker locka upp motståndarna för att spela igenom. Det är väl det kort. Ja. Nej, Chelsea var ju helt vilsna. Helt överkörda. Nej, men jag vet inte om jag har sett en sån slakt av ett storlag. För det är Chelsea är ju ett storlag även om de har den, ja, befinner sig i enorma problem. Nej, men det var ju som att se City hemma mot Burnley. Mm. Ja. Man hoppas ju att kids idag. Mm. Att de börjar heja på Brighton. Ja. Det hade varit så jävla här, ja, att det kommer en ny... Alltså, för det är så himla kul att kolla. Ja, verkligen. Men det är ju bara tråkigt då att snart försvinner De Zerbi. Och så snart plockar de går de bet på en tränare. Och så är de med skiten igen. Men jag håller med. Man kan vara bra på att ha en tränare dock. Vad sa du? Men min grabb, 5 år, han gillar ju Brighton. Ja. För att Ajar är ju där också. Så ja, det finns ju liksom en svensk koppling där nu. Mm. Så det är definitivt intressant. Då tar vi oss tillbaka. Ett litet instick där med Premier League-fotboll. Mm. Och kan vi fråga vad Brännan tycker. Vi kan väl börja med Brännan. Han vill nog prata om annat idag. Men absolut, vi börjar väl med den frågan då. Vi säger god morgon och varmt välkommen till AIKs chefstränare Andreas Brännström. Och så får vi bara slänga ut det då. De Zerbi, vad säger du om honom? Han har nu blivit sån här 5 år för sent. Fotbollshipsters. Ja, jag precis. Är ju ung i stad. De har ju dissekerat honom för 5 år sedan innan han drog till Ukraina och sådär. Men mycket välrenommerad i fotbollskretsar igen. Med andra ord, är du inte särskilt förvånad över hur bra det går då för Brighton? Ja, det är klart att de är kanske ännu bättre än man tänkte, men nej, han är grym. Men du, det är inte det vi ska prata om här idag då. Jag sa det i inledningen av programmet att jag tror att Andreas Brännström mår lite bättre denna måndag när du vaknar upp kontra tisdagen då efter AIK Norrköping. Jo, men så är det ju. Jag tror vi alla gör i och kring klubben. Mm. Du är en erfaren tränare. Har haft många klubbar på ditt CV. Men det här var ditt första... Eller du har ju varit med i ett Stockholmsderby då. Men det var ju på Tele 2 då. Men ditt första Stockholmsderby på Friends Arena. Beskriv de känslorna. Hur var det att leda ett lag i ett Stockholmsderby där? Ja, men det var fantastiskt. Jag har ju suttit på de där läktarna och sådär, men att komma ut till det där kanske lite extra just eftersom den platt match vi hade i ryggen, att alla stod där igen och det var enormt när man kom ut. Man blev lite känslosam. Har du fått anpassa i ditt sätt att leda laget under matcherna när det är ett annat liv på läktarna? Ja, alltså ja, men lite så. Det kan ju vara i mindre klubb också, så möter du ett Stockholmslag borta och sådär. Alltså den typen av matcher, det är svårare att nå ut. Hur gör du för att kommunicera med bort ytterback? Jag märker ju i division 6, min röst når inte. Just det. Det är lite bättre drag på. Nej, man tror ju att, exakt Fabbe, man tror ju att
sånt där är lätt. Och så ser man någon tränare, Conte eller något på tv. Och så ser man, kolla, han coachar, han är så aktiv. De hör ju inte honom i mitt cirkel. Nej. Nej. Och så står han och skriker massa grejer. Så, att, så är det. Ofta har man någon i laget så där som en eller två. Som man har vissa tecken eller han vänder ut blicken eller springer förbi. Så där. Någon som har lite koll också, förmågan att sprida ut något. Är det inte värt att ha någon i staben på andra sidan då? Som du kan ringa med mobilen? Jag tror inte man får det, va? Får man inte det? Ja, alltså då får jag ju sitta på läktaren. Du får inte stå där och hänga vid linjen. Vi har ju teknisk zoom till och med. Så att ställa en på andra sidan. Det hade vi också. Men, eller så bara, det du skulle kunna göra är att låta Fabbe vara bollkalle. Och så kan du ha någon vast taktisk gubbe som står på andra sidan och ger direktiv. Mm, ja, inte dumt. Nej, möjligt. Men du, jag vill prata såklart om matchen här. Och vi börjar med startelvan som ju stack ut. Och du följer ju inte Twitter så nära in på matchstart. Men det var ju många som reagerade då. Du sätter alltså tre profilvärvningar i form av Fischer, Faraj och Durmaz på bänken. John Guidetti var ju inte redo så han satt ju på läktaren. Och så skickar du ut den där elvan. Hur gick dina tankar kring de besluten? Dels var det lite simpla saker som att sådär, du kanske, speciellt efter hur vi såg ut senast då, ska veta vad ett Stockholmsderby är. Då kan man ju vara ung som Fesaje eller Tihi, men ja, Tihi, han har ju till och med spelat dem. Alltså, det blir en erfarenhet på ett annat sätt. Sen ville vi ha, ska vi kalla det fräscha, friska spelare, så vi kunde ta ett ganska tidigt beslut. Att de här är 100, det är inget frågetecken kring dem. Vi vill inte hamna i ett läge där vi tog ett sent beslut innan den här matchen till exempel. Man pratar ju ofta om så här populistiska beslut. Det är, Jan Andersson har ju hamnat lite i den diskussionen att man ska akta sig för det. Och det gjorde ju inte du igår. Du tog inga populistiska beslut då, eftersom du väljer att bänka några av de här spelarna. Har man någonstans i bakhuvudet de tankarna att okej, går det här nu åt helvete igen, då kommer jag få kritik för att jag ställer dem åt sidan. Alltså, det är lätt att hamna där. Mm. Och då är det så här. Men då är du redan i förlorarbanan på något sätt. Om vi förlorar nu så blir folk ännu argare. Alltså det är rätt dålig plats på att vara som tränare. Snarare än att hur vinner vi. Så att, men jag är inte helt bakom flötet. Jag har jobbat i andra klubbar också och gjort saker som kanske omgivningen tycker är konstiga på förhand och sådär. Mm. Så att, ja, man får försöka ducka det där på något sätt. Som du säger, jag är inte inne på Twitter innan match, så att, ja. Som du vet, jag följer ju AIK ganska nära. Och jag tycker att så här, det var ju märkligt med den här matchen på Norrköping. För jag har inte sett någonting av det tidigare. Jag tycker att det har sett ganska intressant ut. Sen är det ju tidigt stadie. Men jag tycker verkligen att man ser skillnader i Brännströms AIK kontra tidigare tränare. Men någonting som har varit som nästan har varit sammanhängande från alla matcher, det är att ni har varit ganska tröga från start och sett rätt dåliga ut i matchinledningen. Det finns säkert någon match där som har sett bättre ut, men jag tycker generellt sett att det har varit ganska svagt i inledningen. Vad tryckte du på igår? För det var det var ett helt annat AIK. Nej, det är klart du tryckte på det, för att du har helt rätt att det får vara slut på det här. Så att man tänker ju som tränare för seniorer att du inte ska kanske prata jättemycket om en avspark eller vad det ska vara. Så där. Men det var väldigt, väldigt basic. Och så här ser det ut nu i 5 minuter. Nu investerar vi, om man får säga så, i den här matchen, första 5. Mm. Sen att du skjuter i ribban efter 1 minut, det räknar du ju inte med. Men du räknar med så här, nu ser det exakt ut så här. Och jag tycker att, ja, som sagt, det var inte bara inledningen. AIK fortsatte ju att vara bra. Första halvlek är ju faktiskt bara ett lag på banan i form av AIK. Jag har pratat så mycket ledare den här veckan att man tycker att, ja, men dels blir det mycket den diskussionen när Sebastian Larsson och Micke Lustig har lämnat. Men, och du, ja, ni har ju pratat om det, att ni vill se ledare kliva fram. Vilka tycker du står för det jobbet igår? Jag brukar stå och vifta från sidan att så här, lyft backlinjen i vissa läger. Men igår, så de var redan uppe vid mig, så jag liksom, skriket fastnade i halsen. Jag behövde inte säga något. Och det är ju Milo och Sotter, de tog ett ansvar som, ja, de klev fram på det sättet. Sen var de inte ensamma, det ska sägas. Det kan man se på som man ser om matchen. Det är från Fesaje som viftar med armen att kom här, med mig i press. Eller, det var många som tog ansvar, men det är klart att de bakifrån tog lite extra ansvar.
Du har sett matchen i efterhand. Jag förstår att det är just en skillnad mot att stå ner vid sidlinjen som du gör. När du har sett den i efterhand, vad tycker du sticker ut? Vad är du mest nöjd med? Alltså, vi har en jäkla bra reaktion i vårt försvarsspel. Alltså från tappad boll till att vi är på väg någonstans. Sen om det är framåt eller snett framåt eller till och med 10 meter bakåt bara för få ihop det snabbt. Så det är liksom, det är 10 svarta tröjor som är på väg åt samma håll. Ofta då kan du börja ditt försvarsspel, om du då får jobba bakåt men reagera snabbt, så kan du ganska snabbt få stoppa igen och jobba framåt. Så att vi blir ju framåtlutade, så att säga. För att vi har såna snabba reaktioner liksom kollektivt. Det låter skittråkigt när jag beskriver det här, men jag tror att ni förstår vad jag menar. Blir du förvånad över vilket Hammarby ni fick möta? Ja, men lite. Det är klart att jag trodde att de skulle kanske pressa oss på ett annat sätt. Men du, man pratar så här i Stockholmsderbyn om att vissa spelare har det där att kliva ut. För det är ju en speciell atmosfär. Den är ju internationell. Liksom, eller ja, internationell. Det är inte så många matcher där ute som påminner om ett Stockholmsderby. Vissa spelare har svårt att hantera det där. Alex Versailles, han är ju en doldis för många. Och han har ju haft en del skadeproblem under den här försäsongen. För det är inte så att han har imponerat där heller. För att han har just varit skadad. Vad har du sett i honom som har lett till att du har gett honom chansen? Men det som du säger, första två veckorna visade han ingenting här när jag var ny. Så att, då hade vi faktiskt ett snack om att han ska nog ha 10 tränare till i karriären. Då kan man inte dra benen efter sig. Liksom. Då kan man ju åka innan man ens har visat vem man är. Det är inte ovanligt liksom, att någon tränare bestämmer sig då för att satsa på andra. Sen såg han rätt bra ut ett tag, sen blev han ju skadad. Det är klart att jag funderar lite grann, är det att lägga för mycket på hans axlar, att skicka ut han här? Alltså det är ju en balans det där, ska han, eller är han i sånt flow som unga spelare kan vara, att de inte ens tänker och det. Så att, annars har han ett ganska stort paket, han är ju snabb, han är explosiv och det är en ganska smart kille. Jag tycker att han påminner, många pratar om Alex Isak såklart, men jag tycker han påminner en del om Robin Quaison. Skönt driv med bollen, lite sådär, svår att få en tydlig position på honom. Går ju att använda honom som nia. Han är ju bra i djupled för han är snabb. Men Axén beskrev honom nästan lite mer som en tia. Quaison kom ju fram och nästan var central mittfältare innan han fick en mer framskjuten roll. Håller du med mig eller? Ja, han är lite lurig. Han har inte, nu spelade han en del nia förra året i juniorlaget. Men han har ju spelat liksom, i sin uppväxt där i många positioner. Och det var ingen som sa till mig att när jag kom till ÖK att han är forward. Utan precis det du säger. Många var inne på att ja, det är lite grann hur ni spelar och han har gjort lite olika. Sådär, så att det blev lite för oss att ta ett beslut. Ja, det var ändå några spelare som stod utanför elvan då, i form av Fischer, Durmas och Faraj. Hur ska de här spelarna få chansen då? För att den elva man såg igår, de blir ju svårpetade efter den här insatsen. Ja, alltså det är sån, man kunde ju ha bytt 9 stycken efter förra. Och ingen hade protesterat, tror jag. Nej. Så att det går ju rätt fort åt båda hållen i fotboll. Om en månad kan det vara helt annorlunda. Men det är klart, vi satte kanske en standard för varandra. Att det går att göra lite mer och lite oftare och lite fortare. Så att det handlar ju om att ta rygg på det. Hur studsar ni vidare från den här vinsten då? För det, man kan ju liksom säga då att men det här var ett derby. Nu klev AIK fram, men så kanske man svävar iväg och så gör man en sämre insats i matchen efter. Vad blir viktigt för er att jobba på här i veckan? Nej, men det är viktigt som du säger. Att så ser vi hela, så har vi startat allsvenskan dåligt. Det ska vi inte sticka under stolen med. Sen var det viktigt att ta oss ur det. Men vi är inte ur på det sättet att vi är inget topplag än. Vi har gjort en bra prestation av 3. Så att där behöver vi vara riktigt verklighetsförankrade för att... Ja, det var 3 poäng. Det var jätteviktigt i det här läget. Men vi har börjat svagt. Är det irriterande att man kan inte riktigt fira? Alltså det är skönt att det kommer efter. Ni behöver det här mer än någonsin såklart. Men just att det går kanske inte riktigt att gå ut och spruta champagne liksom. Fast det, man skulle vilja det efter derby. Ja, men det är klart man är lite irriterad över vår start. Ja. Vi är gladare idag. Ja.
Ja, jag förstår det. Bra Brännan. Ställer ju alltid upp när vi hör av oss. Och kul att få prata med dig. Och återigen då, stort grattis till dina första 3 poäng i AIK när du kommer till Allsvenskan. Och första derbysegern då. Tackar. Ha det så bra. Ha det bra Brännan. Hej, hej. Samma. Tycker han visar också, alltså Brännan är ju så där, alltså kollar man på så här, han är så samlad. Jag jämför intervjun med Discovery efter matchen på Norrköping kontra derbyt. Det är inte jättestor skillnad. Nej. I hur han hanterar det liksom, utan han är väldigt sansad, trygg och lugn. Lite se och lär Jan Andersson. Ja, alltså det är ingen fråga som gör ont och sånt där. Han förstår kritiken. Ja. Och, nej, det känns som en... Det är en sån här tränare man vill ha när det går emot också. Ja, men exakt. Jag tror att det är nog skönt för laget att de har honom där. Och ja, jag är ändå, även om Fab, vilket är helt rätt, beskriver honom som en tränare som inte tar på politiska beslut och kan ställa rutinerade åt sidan. Så är det ju en ny miljö för honom och han vet ju hur det låter. Och jag fick ju så fort jag skriver en tweet om Marcus så ska ju alla ska ju avgå. Alltså, men även Brännan, även om jag upplever ändå att han har ett väldigt stort stöd där ute. Många uppskattar honom. Han tar ju sig tid i den här typen av forum hos AIK Plus också och är vältalig och duktig liksom. Men AIK har ju en kultur av att man ska avgå efter första tänkbara förlust. Men gemene mans känsla är väl att det problemet har legat någon annanstans? Ja, så är det ju. Definitivt. Får vi se när han får en sportchef då. För det kanske kan... det är fler klubbar som behöver ny sportchef. Mm. Verkar det som. Helsingborgs IF. På tal om krisklubbar. Nej men herregud. Ja. Vad är det som händer? Det är fritt fall. Ja, ja. Göteborg framstår ju som välmående. Ja. Det är ju 3 raka 0-1 förluster. Och de har ju, alltså de ser ju så trögt ut varenda match. Det är... Och vi har ju sett det alltså förr i Superettan. Ja. Det går ju att braka igenom och för Helsingborg med det här trycket i en sån jämn och jobbig serie. Vi har inget fallskärmsystem alls i Sverige, eller? Alltså om man kollar på Premier League när man får sån pengar på sig om man åker ut. Får man någon... Man får ju så i hockeyn. Hockeyn är det ju för... Ja, jag tror inte det är så i Allsvenskan. Nej. Nej. Nej, alltså någonting måste ju... De ska inte ha mer pengar, det slänger de bara bort. Eller hur? Nej, det är bättre tror jag att jobba med små resurser. Ja. Sluta rädda den här kommunen, sluta rädda den jävla klubben. Och säkert Gran har ju skickat in lite ryssmiljoner också. Skit i det där, låt dem bygga om från början. Men supporterna var tydliga i alla fall då. Och det här är ju någonting... Banderollen stör ju lite eftersom det inte rimmar. Har de missat det eller har du tänkt på det, Robin? Du som är förnulig. Låt oss minnas dig för prestationerna på planen. Dags att avgå nu. Aldrig. Granen ska det ju stå. Otroligt. Ja. Att de inte ens... Det är för seriöst. Ja, för precis. Men det är ju... Ja. Han är ju inte ingen, han är inte André. Nej, men jag håller med. Det känns ju nästan som det. Det är väl så. Nu är det inte läge att skämta här. Nej. Smeknamn, det här är allvar. Han är ju i fjär. Just det. Ja. Det är ni bra. Otto, vår redaktör här, säger det. Det är som när man är arg på sitt barn. Mm. Då tilltalar man förnamn. Ja. Och tydligt. Han är ju minst Andreas. Han är första hand Granen, andra hand Grankvist, tredje hand Landsfaden och fjärde hand Andreas. Ja, verkligen. Jag tycker inte Granen blir oseriös. För han är ju verkligen Granen med hela svenska folket och även i Helsingborg. Då. Men det är seriöst nu, Andreas. Nu är det dags att kliva av. Och det är svårt att ifrågasätta det. Han har ju liksom stått kvar där. Sen är det ju så här, jag tror han har gjort jättemycket för... det vet vi på planen, men även utanför planen. Men det är turbulent nu och det är en absolut mardrömsstart för Helsingborg. Ja, nej, verkligen. Och tränarparet har väl inte heller riktigt fått att funka sen de klev in. Säger inte att de ska få sparken än, men... Lindström Santos. Ja, det har ju inte sett bra ut. Nej. Det går ju inte att se någonting. Det är så lätt väg då för en sportchef. Du vet, bara sparka träna hela tiden. Någonstans måste man ju förstå att det är någonting där uppe kanske som inte stämmer. Även om 5 år snart. Han kommer ju efter VM. Alltså. Det är ju, han har fått tid. Men då spelade han ju... Spelade en sportchef i början. Ja. Ja. Ja, länge nu. Han var... Klassisk roll. Ja, spela. Förhandla där bak. Ja, vi ska se här. Jag ska bara skjuta upp spelare. De Serbi upp spelare. Sen är jag redo att förhandla. Just det, för 5 år sedan när man skulle ha kommit på De Serbi. Ja, vad Brännan nästan grina till. Ska jag snacka De Serbi nu? Nu passar det att ta dem. Men sån är jag.
Ja, vi får se hur det går för Deserve. Ja, Deserve går det bra för. Mm. Men Granen och kompani, helt enkelt. Örebro har ju också lite tungt. Ja, för att... och det såg man inte komma. De såg ju bra ut. I kuppen, ja, ja, verkligen. Kuppen. Vad sa du? Ja, kuppen. Helt rätt. Yes. Vad sa du då? Nej, men jag sa försången och du sa kuppen och jag instämde. Det var inte mer än så. Vilket går bra i Superettan då? Västerås. Öster har ju tre raka. Västerås. Ja, Västerås. Och det förvånar mig inte, de var jättebra här i kuppen. Nej, det var de inte. Jättebra var de inte, eller? Tycker jag. Är det några mittbackspengar från VM 2018 som har landat rätt så är det Vigges. Ja, exakt. De är säkert slut. Ja. Eller hur? I alla fall om man har till poäng. Ja. Mm. Veckans höjdare har blivit dags för. Tillsammans med Telia. Och det är ju returer då i Champions League-kvartfinalen. Jag trodde mycket på City. Och de har ju redan gått vidare, säger jag. Du trodde mycket på Benfica och de är utslagna, Fabbe. Ja. Eller hur? Ja. Vad var det som hände? Ganska svag prestation tycker jag. Ja. Benfica-sida. Och Inter kommer naturligtvis ta sig vidare från det där. Och ta sig till final, det tror jag de är. Okej. Ja. Men tror du det till och med? Ja, jag tror när de får vittring, då är de sådär... med allt vad som krävs. Går de och vinner som 2009? 10. 10. Ah, 2009, 10. 2009, 10, stämmer. Men lever någon? Är det Napoli då? Ja, verkligen. Mm. Den lever ju, absolut. Mm. Den... Osimhen är ju tillbaka. Hoppade in här. Måste vi lyfta fram Isak Hien. Gästa fotbollsmorgon. Håller nollan mot Napoli på bortaplan. Imponerande. Väldigt, väldigt bra. Fotbollsmorgon, effekten där. Och Osimhen är ju tillbaka, förväntas starta den här matchen då. Så den blir ju, den lever ju i allra högsta grad. Mm. Även om de har lite andra problem då. Det är ju tisdagsmatcherna. Chelsea-Real Madrid är tvärdöd. Men den kan man ju kolla på också om man vill. Porto Stelia. Men det finns inte en... Man kommer ju kolla och man kommer ju hoppas att det lever. Men det var ju synd att det blev så. Alltså, sen är det klart att är det någon av dem som börjar leva så blir man ju ännu gladare. Men det känns som att det är lite punktigering. Ja. Till andra matchen. Ja, men det är synd tycker jag att vi rånas. Vi berövade på en match här i Bayern München City. Mm. Det verkar ju vara fullständigt kaos också i Bayern. Och sen 3-0 underläge, det går ju inte då. Nej. Ändra på. Liverpool gjorde det dock. Ja, men precis. Mot Barcelona. Men man har svårt att se det hända. Det är året alltså. Det var ju då Ajax. Det var Roma-Barca. Var det samma år också? Nej, det var året innan, va? Året innan, ja. Ja, men det är ju Tottenham då. Ja. Det är roliga med Champions League. Alltså. Det kan... Ja, det är... Fan kan komma in, gå in någon och sen så... Ja, de allra sjukaste vändningarna ser man ju i Champions League. Mm. Alltså, och det finns ju en offensiv i Bayern München som verkligen kan blåsa på. Så att ja, precis. Tidigt första mål så kan ju alltid... Och sen var de inte så mycket sämre än City heller. Det nej, det var de var inte. De är ju bättre innan City är 2-0. Och sen så kommer de här misstagen från mittbacken där. Och då blir det ju... Och sen är City bra på straffar om, men så mycket bättre var ju inte City. Utan Bayern München hade ju sina lägen och hade kunnat... få ett mycket bättre resultat. Så det är nog inte helt kört, men det är klart att det... Nej, och det är inte så heller att om City skulle peta in en boll så är det inte någon bortamålsregel här heller, utan det går att ta 4-1 också så blir det förlängning. Men... Strikerkampen också, Haaland mot ingen striker. Nej, alltså det... mot ingen tillbaka va? Nej. Det är problematiskt, även om de kan ju experimentera där med alla sina yttrar som de har och ställa ett slagkraftigt lag på banan. Matcherna i Champions League finns ju hos Telia, där även Premier League finns och numera även Allsvenskan då från Discovery Plus. Jag kör ju på Telia, det är ju makalöst bra. Man har samlat allt innehåll från Viaplay, Simor och Telia på ett ställe och man får ju ett bättre pris genom att kliva in där och samla sporten då. Robinson, såg ni det igår? Ja. Jag har missat lite för mycket nu. Ja. Du har det? Mm. Vad har vi att säga om uttåget från Fabian? Ja, nej men... Jag ska inte sitta och vänta på dig som är några veckor borta. Ja, men det där är ju ändå... Det där... Din broder. En Fabian-broder. Han fick lämna. Spoiler-smocka fick du där verkligen. Ja. Nej, men det vi kan inte... Alltså, ja, men det är så otroligt onödigt. Det är fotbollsmorgon. Du behöver inte prata, Robinson. Det är fruktansvärt onödigt. Samma dag. Ja, men man kan inte sitta... Jag såg att Henrik Lundström, skådelsen, han gick ut och twittrade på kvällen där om att ett lag hade förlorat en
Robinson-tävling, då blir jag förbannad. Liksom. Nej, men det... Så kan man inte hålla på. Nej. Men nu är det dagen efter, vi måste kunna gå vidare. Herregud, Robinson kollar man samma dag som det släpps. Det är, gör man inte det... Ja, midnatt är alltid gränsen. Du ska ju in och spela in Robinson-podd också, va? Ja, precis. Och då... Vem sidan står du på här? Det vore kul. Vi kan inte spoila någonting. Det är svårsnackat då. Nej, men jag tror att du hade kunnat kanske... Göra det snyggare. Ja, du hade kunnat säga, nu blir det spoiler. Men jag håller ju med dig om att... Ska du kolla för öronen då, eller? Det hade han kunnat göra i så fall. Jo, men han det var ju första han sa. Innan vi pratade om det. Vem är Fabian då? Vad sa du? Vem är det? Jo, det är ju göteborgaren. Ja, det kanske är. Fotbolls... Det är det. Jag har inte dålig koll på vad de heter. Han refererar till fotboll i alltid. Ja. Exakt. Ja, det är bara fotbollskopplingar. Real Madrid och annat. Men han fick lämna i alla fall. Så är det. Och det var ju en liten kniv i ryggen då. Varför skickade de inte hem Pernilla med skadat ben? Men det verkar, de verkar ju hålla ihop där på ett annat sätt. Han kanske sticker ut mer socialt och sådär. Nej, jag hade ju röstat på henne också. Men... Han är inte Rambo på tävlingarna eller? Nej, ingen åka. Nej, jag vet. Den där vattenjumpan de åkte på. Vilken körning alltså. De är på drunkna. Hela gänget. Det måste ju vara rekord alltså. Ett varv. Gick 5 meter sedan av dem. Så dåliga. Så fruktansvärt dåliga. Och jag ska med på han. Ja, han som är turtelduvorna där. Hon är ju duktig, Amanda, men han är ju ingen imponerande. Nej. Men det är det att bli så. Det är så slår mig så mycket att alla har så mage att vara så kaxiga över sig själva. Men de är alla är ju sämst. Ja. Men du får ju också förstå att ingen äter någonting. Nej, jag vet, men så har det ju alltid varit. Ja. Men i år tycker jag att alla är så självgoda. Han refererar sig själv som Jackie Chan. Och så går han och drunknar först. Han simmade baklänges. Det var så jävla dumt att gå ut så hårt. Här. Jag är lite idrottare. Ja, då får du ju kanske vinna någon gång. Ja, får du stilet. Nej, men det är det jag menar. Men hon är ju duktig, Amanda där. Ja, visst. Men hon har fått lite mycket hybris nu. Ja, nu har hon kommer ju... Ja, precis. Det känns ju väldigt riskabelt att gå ut hårt. Helt rökt. Jag har inte fattat. Det sociala spelet gäller ju även när du... Då ska du bara vara schysst mot de gamla. Nej. Och så sammanslagningen då. Då är det ju ännu värre för henne. Hon hatar henne ännu mer. Ja. Och de kommer ju börja med att plocka ut han, Erik då. För att han kommer ändå ses som ett litet hot för att han ska vara bra på tävling även om han inte är det. Ja, det är hennes enda bundsförvant är en man som inte kan simma. Och det är ju liksom, vem av er är inte immuna? Ja, men då skickar vi den andra. Exakt. Sen måste du vinna resten och det kommer du inte göra. Nej, så det där partnerskapet är dömt att misslyckas. Så är det. Och jag fick höra att han har en fru. Ja. Det är ju... Han blir kul att sitta och kolla på det. Alltså i soffan. Vecka efter vecka. Nej. Gränsland. Det är aldrig slut. TV dygnet runt. Ja, det är... Ja, man blir väl knäppt där borta, men det där är över alla gränser, va? På ångest. Hon Amanda som inte ens... Det skulle ju vara Gränslandet, ha en cam hemma hos dem. Ja, exakt. Men kommer ni ihåg i fjol så var det en som... Hon som var kär i Valle, hon kastade in handduken när han fick åka. Det kommer ju vara så nu att när Amanda ryker så kommer han åka efter. Det är bara att hon har dragit då. Jag glömde på det helt. Det är ingen ämtid i relationen. Nej, verkligen inte. Usch. Ja, det var det om Robinson. Tack. Imorgon är vi tillbaka och pratar fotboll igen. Mm. Och kanske lite Robinson för att se kapp. Och imorgon gästas vi av Kalle Schulman. Trevligt. Ja, det blir roligt. Mm. Ska komma hit och han får berätta om sin relation till fotboll. Det är väl framförallt storebror där som är intresserad. Men jag tror Kalle har också ett visst intresse. Ja, men så försöker jag. Lite kontakt med Zlatan också har han ju. Just det, vi har jobbat ihop. Ja, precis. Så det blir kul. Kalle är här och vi är här. Och vi kommer ju ta ner Allsvenskan då. Häftiga matcher ikväll. Målkalas, Leeds, Liverpool. Ja, där och så målsnålt, målkalas. Målsnålt, målkalas. Mm. Så jobbar vi. Viktigt med balans. Ja, verkligen. Det här är kul också. Med den här, vi avslutar med den här gubben som står med melon på skallen. Det var, såg du? Vad fan pågår? Ja. Du såg det? Ja, jag såg inte honom på arenan. Nej. Men jag tänkte, jag trodde det var ett filter. Nej, det du vet, så här, hundöron kan man få. Kan man också få melon på huvudet? Ja. Obegripligt. Måste det se ont efter ett tag? Ja. Men... Den är tung. Ja. Nej, det är otroligt imponerande. In i halvtidsvilan och spexa istället. Så där. Men det där är ju irriterande när man får någon framför sig också. Alltså, man får liksom... Nej, fick jag... Ja. På säsongskortet, insatt med handen bakom melonen. Måste ta bort melonen. Du kan dra mina plåter. Ser ingenting. Nej, jag har missat båda för size, båda med melonen i vägen. Men man har ju jumbotronen visserligen, men ändå. Nej... Enorm bedrift. Jag vet inte hur länge han stod där. Nej, det känns helt oberedd. Det är så konstigt. Det är så konstigt. Ja.
Kul avslutning här i Fotbollsmorgon. Tack till er, kära panel. Tack. Och tack till alla er som har lyssnat och tittat. Vi ses imorgon 7.00 igen. Och så avrundar vi med hem till Stockhagen. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris.